Ja. Jaha, teknikens under alltså. Åh. Ja. Ja. kan man säga. Jag, jag tycker det var konstigt burkigt ljud. Men du hör mig bra eller? Ja, det tycker jag. Ja, Då så. Hur bra som helst faktiskt. Ja, mm. det måste jag ju säga. Jaha. Det är fredag. Det är hela veckan. Ja, ja, ja. ja, den 16 februari 2024. Det händer mer saker än någonsin tidigare. Det är helt obegripligt. Tycker du inte det? Jo, jo, för fan. Jag är totalt överraskad. Ja, ja, jag vet fan jag inte ens var vi ska börja längre. Alltså. Men jag, jag, tog, jag tog lite anslag, jag såg att det var någon så här där, som kom förbi i flödet då. då. Eh, någon som hade delat det, vem är det som betalar Magdalena Andersson? Kanske inte ska börja med det, så vi kanske börjar lite mer traditionsenligt för att komma igång med vårt eh, nu, ja så att säga, ganska eh, anfrätta humör som dök upp här. <laughs> Ja, tekniska ja. utmaningar har en förmåga och... Ja, det piggar upp, det piggar upp. Där. Ja, mm. Ja. Mm. Mm. Ja, man undrar lite där. Mm. Det här kan ju bli lite otur ibland också. Så. Kan det? Men, men det är ju konstigt i det här fast man inte rör maskinerna sådär, så att de ställer till det så där. Konstigt. Mm. Hur som helst. Jo, det är det hela, så, hela mitt liv. som en teknik så för mm. mig. <laughs> ja, visst. Mm, mm. Ja, men då har jag andra sidan barn helst. så då behöver man inte bli förbannad heller. så det, man vet att det är så. det blir jag ändå. Jag lär Aha. aldrig. Nej, då så. Ja, det är klart. Jag, är, ja. jag är jävligt trög på många sätt. <laughs> ja, ja, det är, det är väl nog till mans sådär tror jag. Mm. Det är hur som helst fredag idag. Mm, det är ju det. Mm. Det säger jag inte så lite. Och det är ta mig fan dags för ett fredagsmix. Så är det. Mm. 16 februari så du va? 2024. Mm. Mm. Då är det fredagsmix. Det är ju det. Mm. Ja. Det är rätt mycket. Som händer nu. Det verkar som om de ja, inte river pyramiderna, det är väl kanske det det är just egentligen. Eftersom informationerna, informationsflödesriktningarna ändras så mycket och numera går ganska så starkt eller övervägande till på horisontalplanet, inte alls lika mycket på vertikalplanet. Det, det är väldigt många som börjar förstå det här med, med liksom att det är ett spel på något vis. Och det, det kan man ju säga, det blir ju fan inte mindre tydligt idag. Med, med avseende på vad medierna håller på med. Och, och den, här, mm. den här jävla göken Hugo von där. Ja, han, han sjunger jävlar med en svanesång som heter duga. Alltså. När han börjar ja, liksom... vet jag nog inte vem Hugo är. Ja, han är analytiker ja, han på, på... Han är Rysslands analytiker Han heter ju samma som någon, någon, någon polischef eller vad fan är, eller, så, eller någon underrättelsetjänstchef i alla fall. Alltså efternamnet är ju välkänt, men du mm. så Jag känner någon från SM förresten. Ja. Du, det är ju med faktiskt. Jag har faktiskt en eh... svägerska som är ihop med en från SM. Jaha, så där ja. Uh -huh. Men det är väl en stor släkt? Ja, det är väl det. En gammal rackare också. Uh -huh. Uh -huh. Ja, vi vill väl tacka, faktiskt. Det får vi ju alltid göra. För Det går otroligt bra. Och, och Det är ju liksom så underligt hur allting bara slår in nu. här Alltså Du anar inte vilken jävla... Har du sett artikeln om Savanna? Eller på Nej ja, men kraften kärnkraftsvinnar... Ja, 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 man tänkte ja, vad fan, ja. när vi började prata om det så tänkte man det. Ja det är jävligt märkligt men det här lär ju aldrig behöva komma upp liksom sådär. <laughs> Har du <en> fel igen. <laughs> ja men det, det är lite grann sådär, det är ofta så det är. Mm. Och det ty tycker jag du håller, kan jag faktiskt vara lite solidariskt och hålla med om, även om du inte gör Nej, men... I alla fall det är ofta vi säger så att det där kanske liksom inte är lite overkill att hålla på med men inte sådär alltså. Men så nu bara helt plötsligt. Alltså. <laughs> ja, ja visst. Mm. Uh. Och, det är ja. Egentligen är det väl kanske inte så konstigt för att, men, ja, trots allt energifrågan är ju hyfsat avgörande för samhällsutveckling. <laughs> ja det kan man säga. Det kan man nog säga faktiskt. Mm. Ingen överdrift. Ja. Jag vill framföra mitt allra varmaste tack till alla som deltar i det här folkbildningsprojektet, med iver och lust. alltså. Och i, I den meningen vill jag också säga det är bra att ibland åter... eller så. Att säga, Iakt ha en viss återhållsamhet och inte låta fingrarna löpa över tangentbordet före tanken i allt för stor utsträckning. Det blir lite onödigt merarbete på det där viset helt enkelt. Det är bättre att tänka till. Och, och det har vi alltså kommit... En fördel med kommunikation i text är just att det ger utrymme för att tänka innan du låter fingrarna löpa. Ja, man, man kan ju nästan uttrycka det som att det känns ju som lite av en förutsättning. Att, lo, att låta truten glappa det är ju betydligt lättare. Det är så, så är det. Ja. Och, och... Du är ju faktiskt tvungen att tänka lite mer när fingrarna ska lupa än när käften ska lupa. Så är det. Ja det, det kan man ju Därför säga. Därför är det bra att skriva. Mm. Ja då måste man ändå välja orden lite bättre. Mm. Och, och då kommer den här grejen med reflexiv kontroll upp då. Elisabeth tog upp det där i, i en kommentar i tråd så jag delade in den där. Och det är eh, något brottstycke där jag tänkte ta upp i det här. Men som sagt, först ska vi säga tack då för gåvor på Swish och på Patreon och för att ni fördjupade på karlnorberg.se och att ni hakar på Telegramtjänsten. Det är oerhört viktigt nu i det här skedet, för nu kan man säga att eh, när man så att säga, rustar ner pyramiderna, det kan man ju kalla det för om man vill då, men när man river pyramiderna i alla fall då. Mm. Så, så måste ju någonting annat börja träda fram då. Ja och, och det här andra då det, det ska vara liksom det allmänna medvetna medvetande. Det kan man ju konstatera i kommentatorsfälsten. Det finns ju några kommentators fält. som inte Trollen har ju, hade ju i alla fall en guldålder här i veckan tidigt i veckan. Men, men nu, verkar, nu ska jag inte säga någonting, liksom, ta i trä Utan ja, men när det här får stå liksom och, och ni får resonera med varandra i det här och någon skjuter in en avgörande mening som blir som ja, en förlossning för tankens kraft då hos mm. många. Och det är fantastiskt att se. Det är, Synergier, absolut. är det? Ja, det är helt fantastiskt att se måste mm. jag säga. Och- mm. Den här som jag delade först där då. Vem är det som betalar Andersson? Det är alltså en någon travestering på en artikel i Svenska Dagbladet igår eller efter en artikel i Dagens Nyheter där Magdalena Andersson uttrycker sig om den här eh, Henry Jonsson, Henrik Jönsson, heter han, va? Ja, Jönsson. Mm, han heter mm. Jönsson, och jag har noterat ja. det. Men det är många som gör, alltså så. Ja. Och, och vem är det som betalar Andersson? Hon tycker det är väldigt skumt då att han eh, kan sitta och göra så där. Säger hon det tror jag inte. Hon tycker det ju för sig. Men hon spelar det spel hon ska spela i det här. Men, men det, öpp, ja. det öppnar ju naturligtvis för att man ska vända på kuttingen och, och, och ställa frågan vem är det som betalar Andersson egentligen. Ja, hon är ju gift i alla fall, så mycket vet ju alla. Och hon är gift med den eh, infamöse eh, Stefan Friberg. Eh, ja, han är expert på valutaregimen här i Sverige och professor på Handelshögskolan. Man kan ju säga så här, det är i alla fall inte oklart vem det är som finansierar hushållet Andersson till ja, en inte obetydlig del i alla fall skulle jag säga. Ja, det är ju trots allt Wallenbergs <laughs> professor Wallenbergs <Anna Horg. laughs> professur. Alltså man bara... Ja. Men, men det är säkert, ja, det är näst... det är säkert inte är nä... alls meningen. När Magdalena gör en sån här grej så är det liksom inte meningen alls. Alltså. Inte det är rena tillfälligheten bara. Det bara mm. blir så. Det finns inte en enda strateg på Sveavägen 68 som klarar ut i skallen på sig själv liksom, att det här kommer med vändande post. Alltså. Det, är, det är värre än sovjetisk artilleribekämpning. Liksom. Det, det är heavy metal, så att säga. Stål i Norge. Det kan man ja, nej, fan ska man säga. Det är ett skådespel för de som behöver det. Ja. Och, och, och någon skriver ju här då hon ger sossarna ett ansikte och det kan man ju säga i den här gången, men jag vet inte om den vederbörande menar det här på det viset kanske. Men, men oaktat vilket så är det ju ändå så att ja, det, det visar ju nu. Någon betalar familjen Anderssons hu hushållskassa och, och denna någon är någon, någon som ja förefaller vara alltså någon som Ja, motverka socialdemokratins intressen om man inte studerar historien allt för noga. Börjar man studera... Någon liten... verkar ha använt socialdemokratin för sin egen nytta. Ja men så kan man väl nästan svänga till det alltså? Ja, det kan utan, så att utan att föra i valsen allt för yvigt alltså. Mm. Mm. Ja, det kan jag tycka. Och, och det här med reflexiv kontroll då, det har vi förklarat i åratal, alltså sen 2015, 2016 alltså. Hur det här... Ja, det var ett uttryck man fick uh, tugga i alltså. sig tidigt. Ja, det, det, det var mm. liksom... Ett begrepp, Ja. Och, och man måste tänka till här, nu är det verkligen ett säkert... Och det här är skrivet då för, för länge sen, alltså. Det är själva artikeln också. Är det verkligen helt säkert att Donald Trump utgör hjärtat av problemet? eftersom han konsekvent har tagit så dåliga, alltför krigsbejakande beslut när bättre och mindre kontroversiella alternativ funnits tillgängliga. Något som inte nödvändigtvis alltid skulle skyllas på hans dåliga val av rådgivare. Desinformation, kamouflage och list är några av de sätt man kan påverka resultatet av ett krig. Och det moderna kriget består alltså till 80 procent av informationshantering. Och, och Ryssarna har tagit de här gamla konsterna till en annan nivå med hjälp av teorin om reflexiv kontroll. Alltså. Och, och Donald Trump spelar det här reflexiva kontrollspelet på ett närmast konstnärligt sätt och på en nivå som aldrig skådas i modern politik. Och Xi Jinping verkar vara uppfostrat att önska någon han vill eh, riktigt illa, ett evigt liv. Han är lite grann åt samma håll. Alltså. Han är, men men det var, det var, han hade ju å andra sidan en bra mentor. Det här var ju han som lät Eriksson komma in i Kina och få kontrollen på telekominfrastruktur. Det, det var han ja. Mm, det var han ja. Så han, han kanske hade en läromästare då. Ja, Så, så ja, han klarar sig nog rätt bra kan man tänka sig. Och Vladimir Putin han är ju från hemmaplan så att säga. Från själva laboratoriet alltså. Mm. Och det här utvecklar man på 1960 Talet i Ryssland och det var ryska militärstrateger. Och, eh, reflexiv kontroll syftar till att förmedla information till motståndare som skulle påverka dem att frivilligt fatta ett beslut som önskas av initiativtagare i åtgärden. Den kan användas mot antingen humana eller databaserade beslutsprocesser. Uh, uh, uh. Mm -hmm. Ryssland använder det inte bara på strategisk och taktisk nivå i krig utan också inom det geopolitiska området. Uh, Ryska arméns generalmajor MD I Ionov var bland de tidiga förespråkarna för RC och har sedan drivit det sedan 70-talet, i en artikel år 95, 1995 konstaterar han syftet eller att syftet med reflexiv kontroll är att tvinga en fiende till att fatta beslut som leder till hans, hans nederlag genom att påverka eller styra dennes beslutsprocess. Och Det verkar ju precis som att det är så Donald Trump håller på med den inrikespolitiska agendan i USA. De här rättegångarna. Det, den här med... Presidentiell åtalsimmunitet det kanske inte blir så jävla bra för George Bush alltså? Att det man får åter... Bli. <laughs> <laughs> nej. Så, så... Nej, det behöver inte bli det alltså? Nej, behöver det inte. Absolut. Nej, nej. Nej. nej, men man kan väl säga att reflexiv kontroll delar en riktigt bra grund i ett folkbildningsprojekt. Ja, det är, nästan, ja det är väl nästan... Liksom, och, och är man så snett ut... som den svenska befolkningen då, då måste man göra på det sätt som har ägt rum och skett. Och dessutom mm. måste man förstå då att det, här, och att det går ju inte att skriva med klartext eftersom målgruppen så att säga befinner sig allt för långt från målet. Mm. De förstår inte ens orden fullt ut de använder många gånger. Är... Nej, så det blir väldigt svårt. Ja, och Då är det ju alltså. som det är. Ja. Alltså. Det är det ju. Ja. Och, och, ja, det, vi, vi, vi såg ju här i, veck vår, i veckan eller när ryssarna gick ut och så och öppet att vi dömar ner våra uttalanden i FN. För ja, att ja, ja. ska förstå vad vi säger. Ja. Mm. Och värde i och där han anser att det här är en, form av, en hög form av konst som grundas med nödvändighet på en intim kunskap om mänskligt tänkande och psykologi, militärhistoria, rötterna i den enskilda konflikten och kapaciteten hos konkurrerande stridande tillgångar, enheter. då. Och, och i, Man skriver i Journal of slavistik, skriver man så här. I ett krig där reflexiv kontroll är anställd kommer en sida med den högsta graden av reflektion. Den sida som bäst kan imitera den andra sidans tankar eller förutsägs beteende att ha de bästa chanserna att vinna. Graden av reflektion beror på många faktorer, varav de viktigaste är analytisk förmåga, allmän lärdom eller allmän bildning kan man då säga också, och mm. erfarenhet och omfattningen av kunskap om fienden. Mm. Om framgångsrikt uppnått gör reflexiv... framgångsrikedom har uppnått ska man också säga då. Gör reflexiv kontroll över fienden möjligt att påverka deras stridsplan, deras syn på situationen och hur de för striden. De moderna ja, reflexiv kontrollmetoderna är varierande och innefattar kamouflage på alla nivåer, desinformation, uppmuntran, utpressning och med våld och att korrumpera olika tjänstemän och officerare. Och med det i bagaget eller i ljuset av det så kanske man ska fundera på hur ska man komma till rätta med det här Montro med Stockholmsbyråkratin och, och en hel jävla brigad som kallas för regeringskansliet. Hur ska det gå till alltså? Hur kan det möj... och exponering. Hur kan det här möjligen vara liksom möjligt att genomföra? Och Enligt Robert C Rasmussen för Centrum för International Maritime Security det är precis den här typen av tillämpning av reflexiv kontroll som en ung Vladimir Putin skulle ha lärt sig under sin tidiga utbildning på 401 KGB-skolan under sin karriär som KGB och FSB-officer. Jag menar, det här är som man säger lite... Full, det... det är inte fullt så o, liksom, genomtänkt som man skulle kunna föreställa sig. Alltså. Ja, det det. att man inte tanka känner... på det. Där. Ja, ja, det. Att, att inte alla känner till det jag berättar i det här sammanhanget. Och, och att inte att inte var det en succé på en gång när jag stod den tidig morgon där och klockan fem på morgonen gjorde det där. Jag tänkte du ska förvåna alla liksom Ja, det det. Att det inte varit någon succé den gången. Nej, det kanske var lika bra ska jag säga. Men med det här nu då i, i bakhuvudet här så kan vi konstatera att Putin var ju inte helt nöjd med intervjun. Med ja men det kommer vi till ju. Ja. ja, vi kommer. Mm. Då, då, då ska vi komma ihåg det här. Liksom. Ja. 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 Och, och det är, det, ja men det är lite festligt så där när du säger det då. Alltså, för, för att i en färsk intervju så säger han så, att han så föredrar Biden framför Trump. Ja. Oh. Mm. Och, och då kommer den här uh, Hugo på Essen Hugo, Hugo. då. Och han tror att den ryska ledaren ja, på ja. ett dolt sätt försöker att påverka USA-valet. Det här dolda sättet, vad kan det mm. vara för något sätt? Rår ni? <laughs> kan, har ni något tips? Som jag kan ta jag till mig att... nu? Jag fattar jag, inte. Jag, det... Jag tror de sitter i ett mörkt rum och utför magiska ritualer. Ja, det tror jag också. Jag det tror det de har frimurarlösen alltså. på det. Alltså. Yeah, you got it. Ja. ja, det här kan vara ett sätt att hjälpa Trump, säger Hugo. Då. Det var en intervju i statlig rysk tv på onsdag som Putin för första gången kommenterar höstens amerikanska val där sittande presidenten Joe Biden väntas drabbas samman med ex-president Donald Trump. Att Joe Biden håller till den 5 mars, det håller inte jag för otroligt. Och, men han framhärdar alltså där, Donald Trump. Han kommer inte bli den nominerade. Okay. Mm. Men, men, men jag vet inte, liksom, och jag kan inte hela så, här partistadgarna för nomineringsprocesser och grejer. Det, det, det jag, kan jag inte. så det det, det är liksom ingen Som idé att spek spekulera i det och dessutom verkar de så att säga, till syvende och sist vara ganska så att säga, löst hållna i strukturen då. Om man säger. Ja, men jag menar, vadå? På, på, på DNC där så springer de runt och, och mördar personalen liksom. Ja. Till höger och vänster. Där och använder de här, ja, MS-13 gänget där va, från Mm. Mexiko, det är de som jobbar ihop med nån gangsterliga i Venezuela. Va? Var det inte så, kom fram här om ja. Och Det är ju märkligt. De, de är nog lite överallt den Ja Men Ja, en, den en, ja, en, ja. ja. Nej, man vet ju inte. I, i de där Nej, man inte. I de där frågorna får vi fråga Olof eh, K. Karlsson, eller heter. Gustafsson, heter han. Mm. Ja Putin sa i alla fall att han föredrar Biden framför Trump. Han är erfaren och mer förutsägbar, en, per, en, mer förutsägbar person, en politiker av den gamla skolan. Och Det kan man ju tolka lite som man vill. Alltså. Lägga in lite. Ja, det är ja, inte fel, ja. det han säger. Nej, han nej det, nej, det nej, kan man ju säga. Precis, alltså. Och Det sa den ryska ledaren, enligt Reuters, men tillade att han kommer att samarbeta med vem som än vinner valet. Och det kan man ju säga Det är en stor fin dörr att komma ut genom i det här. Då. De Ren, har ju sagt förr. Ja, mm. De har väl aldrig ja. sagt annat. Att något om nej, det. nej, men jag menar re, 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 rent reflexiv kontrollmässigt, ur det perspektivet. Alltså. Ja, mm. eh, Samtidigt uttalade sig om Bidens mentala kapacitet och, och verkade ta honom i försvar mot anklagelser om att den amerikanska ledaren framstår som gammal och förvirrad. Det kanske var lite överdrivet ändå att inte ja. tycka att det verkar lite slitet. Det, det, det är nästan så att det låter som att man snackar mycket för Ryssland. där alltså. De flesta i väst tycker jag i alla fall att han inte är så där jävla hundra just på den biten. Och det kan man mm. säga, att det, det ger inte riktigt trovärdighetens prägel. När man fläskar ur sig då liksom att men han verkar helt soft liksom. Ja men det kan du väl inte mena ändå. Du kan ju inte komma här och snacka om trovärdighetens prägel. Ja, men... det... ja men det tror jag inte man ska liksom skiffla in sig på jag... schablonmässigt. Nu, nu krävs det lite mer spets på analysen. Media ju som jag har sagt förut. Alltså, vi får med hjälp mm. av media än vad jag någonsin trodde vi skulle få. Ja, alltså, det duger som pedagogisk metod inte bara säga att ja, det står ju för fan idén skit i det. Liksom. Mm. Det gäller ju att följa i dansen och, och så man vet åtminstone var i salen man befinner sig. Liksom. Är man nära Klart. dörren eller inte? liksom Mm. Ja. Och, och... Ju, ju, man kan väl säga så här, det är ju bra att veta vad de som ljuger pratar om. <laughs> ja, sådär. Alltså. Eller vinklar kan vi säga. Ja. Eh, och, han han eh, tycker alltså inte att han är så gammal och förvirrad. Och har, han har naturligtvis missat alla de här filmerna och så där. Ja. Ja. Och, och när han träffade Biden i Schweiz, eh, ja, säger han så sant, det var flera år sedan. Eh, Ja, då, då sa folk att han inte höll måttet, men jag såg inget sånt, sa Putin. Och jag är då naturligtvis artig, kall och hålla korten nära kroppen. Putins uttalande går till synes stick i stäv med hans intressen. Eh, och det vet jag inte riktigt eh, om, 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 till synes står det ju där. Och just de, de två orden då eh, kan ju vara lite så förledande för de som inte är uppmärksamma på dem. I en rapport från 2020, jag försöker alltså slå ett slag för den analytiska förmågan hos följarskaran. nu är det inte så att att jag tycker att den är hopplös precis, utan jag tycker att den har utvecklats nå helt otroligt. Och ska jag säga jag Från 2016 då har den utvecklats ja till vad den är idag, helt enkelt. Mm. Så, så kan man säga, och det är inte dåligt. Det, det är långt däremellan, kan jag uttrycka mig som. Ja, det var jättenödvändigt att, att tala om att George Soros kontrollerade ja, Smartmatic och... Dominion och alla bara ja, ja, vad bra, vad bra, liksom, då vet vi. Ja, ja, men ändå alltså. Men Kent Werner märkte i alla fall det, så han tog fasta på det. Mm. Mm, det ja, och eh, i en rapport från 20 då så slog amerikanska senatens underrättelsekommitté fast att Ryssland och försökt påverka amerikanska presidentvalet 16 för att hjälpa Trump och vinna över motståndaren Hillary Clinton. Det var alltså det här vi pratade om då och, och, och Soros är ju lite sådär, det är en lite lurig fisk det där alltså. Han, han, han verkar liksom Ja, det där vet vi inte vi längre om det är, eller inte jag i alla fall. Vi vet inte längre om jag tror att det där är som det är då, även om jag sa det då, 16. Nu har jag nog börjat revidera det och det blev fan inte bättre av När och den här Alex Soros från Open Society Global, han sitter med Daniel Sachs där. Som mm. är gift med ja, Någon nu va? Mm. Ja. Det vart ju mm. inte bättre av det, men, ja, men Alex då, han i sin tur. Han har skaffat sig en ny donna, ingen mindre, mindre än Huma Abedin, det är Hillary Clintons gamla mm. högerhand. Där. Mm. Hennes, mors, hennes mors och muslimska brödraskapet känner till var han har kört, hört någonstans. varandra. Mm. Barack, ah, ah, Barack Obama känner också till det där. Det, är ah. så. det verkar som att alla vägar till Rom nu, och de här Romvägarna är inte Stockholm utan den Barack Obama. Mm. Ah. Men, men den tror vi inte riktigt på ändå. alltså. Men det får ju vara så i folkbildningsprojektet så länge det får vara så för man säger samtidigt nu från amerikanska håll att ja, det är ju gjort så, och alltså de ovanpå honom, det är ju just det alltså. Med kvantumfonder, kvantumdatorer, ja, konton på SEB eller vad jag på men det är ju. Ja, det var ju så. Ja, det är, Nej, det är ju jo, jo, konstigt det. Alltså det, ja, det Rotar vi för många herrans år sedan. Ja, men det kom ju som ett brev på posten nu. Donald Jaha. Trump hånar president Biden under ett valmöte i South Carolina den 10 i februari. Så sent som förra veckan sa Trump att han inte har för avsikt att skydda NATO-länder mot ett ryskt angrepp om de inte når upp till konsumtionsmålet eller budgetmålet. På, konsumtionsmålet av militärmaterial alltså och om 2 av BNP på försvaret. I själva verket skulle jag uppmuntra dem Ryssland, redaktionens anmärkning, att göra vad fan de vill alltså, sa Putin då. Nej, Trump. Mm -hmm. <laughs> ja, ja. här då, Hugo. Analytiker vid Centrum för Östernuropa-studier på Utrikespolitiska institutet betonar att man inte bör lägga allt för stor vikt vid Putins uttalanden, men har svårt att se att de stämmer överens med vad han egentligen tycker. Ja, ni ser alltså, det är något annat på gång. Alltså. Trump säger ju mm. allt så, som Putin vill höra. Och, och Det förstår ju vem som helst att Trump hade varit en otrolig gåva eh, till honom som president. Det är kanske hans enda långsiktiga hopp att vinna kriget, eh, säger Fornessen som kanske inte har gjort lumpen. Eller något. Jag vet inte. <laughs> president, president Joe Bidens höga ålder och mentala kapacitet är ifrågasättning inför valet. Och, och som sagt, det tycker han är konstigt att Vladimir Putin inte har upptäckt det. Hugo von, tror, om Hugo von tror det alltså. Mm. Men, men det gör han kanske eller kanske inte. Det vet vi inte. Nej. Hugo von Essen tror att uttalandena kan vara ett försök till valpåverkan genom att slå dunster i ögonen på amerikanska väljare och få dem att rösta på Trump. En av Trumps svaga punkter är nämligen anklagelser om att han går Rysslands ären. Och nu Här kommer det här då samtidigt som det kommer fram att underrättelsetjänstkollektivet och inte minst FBI och CIA har konstruerat det här och bett utländska underrättelsetjänster ta fram momentum eller incitament till att börja med övervakning av de här FISA-dokumenten FISA som man har förfalskat. och Och så vidare. Och det här kommer alltså samtidigt. Tänk och Den, alltså. den här Russia-gate-grejen den är ju liksom den är ju avklarad ute. Det var ingenting, alltså. Nä. Och så nu visar det sig, nu kommer det tillbaka. här. Nu rullar, Det blev ingenting och sen blev så bl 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 sådär. Och, och sen börjar det växa upp så här. Mm. Och, och sen kommer det slå in över det här. Ja. Och det är då, precis som vågen mot en strand. Så. Ja, och då, då och så finns... Tillbaka, då, ja. och, och då finns Barack Obama i det här. Och, och ska då liksom... Och hans åtalsimmunitet kommer ju... När Donald Trump har blivit av med sin då blir nog Barack Obama av med sin och kanske George Bush av med sin. Jag vet inte om den här <kör> rättegången som har börjat nu på... Eh, Gitmo då... Kanske... Gittmo. Är det så att de får framlägga... Eh, får de försvara sig på något vis eller ska de bara dödas på en gång? Jag tror de får försvara sig. Och, och de här, det här försvaret måste kanske underbyggas av någonting. Typ omständigheter i sak eller information på något vis i alla fall. Och, och Den här blir ju då, så att säga, dock, finns ju då dokumenterad och så blir det rättshandlingar. Och vem vet, alltså. kanske de rättshandlingarna i kombination med annat kommer utgöra försvårande omständigheter för mm, ja, åtminstone två stycken fd presidenter. Ja, vem vet? Som sagt. Ja. Nej, det vet man ju inte. Det ser ju precis ut som att det är upplagt på det sättet om man nu ska tala om det här i termer av reflexiv kontroll. Ja. ja. Och, och, och det här är alltså ett sätt att motverka såna narrativ. Alltså. Att Putin säger sig föredra det, det mer förutsägbara Biden kan hänga ihop med att, en vilja att förmedla bilden av ett ansvarstagande i Ryssland som vill ha en stabil relation med väst. Tyvärr finns det många i väst, särskilt i USA, som köper det här narrativet, menar han. Och inte som då ja, vederbörande Essen ger sken av i alla fall nu, att alla vet ju att Ryssland han... är onda. Och... Han gått inte på den precis. Nej, nej. De tror att det bästa är att blidka Putin och överge Ukraina för att i gengäld få en långsiktig och hållbar relation med Ryssland där man slipper oroa sig för kärnvapen. Det är helt klart helt verklighetsfrånvänt och bortsett från vad Ryssland vill ha och hur landet fungerar. Ja, att han inte sa då från vad Ryssland i verkligheten vill ha, det vågar han inte. För då... Det hade blivit för mycket. att alltså, se alltså vad Ryssland vill ha och hur landet fungerar. Sannolikt är Putin väl medveten om att det här är ett, en extremt känslig tidpunkt för USA, men inte för någon annan. Alltså. Mm. Stödet till Ukraina hänger på en skör tråd och snart går landet in i en avgörande valperiod. Det här är ammunition till de krafter Främst republikanerna på högerkanten som vill överge Ukraina och återgå till ja, något slags status quo, ante. Så det som var före kriget på något vis. Alltså. Samtidigt säger sig Putin vara besviken över den amerikanske journalisten Tucker Karlssons tama frågor. Uh, i samband med intervjun i Moskva förra veckan. Ärligt talat, jag trodde han skulle bete sig aggressivt och ställa så kallade skarpa frågor. Jag var inte beredd på det här. Alltså, jag, jag, jag ville ju ha det där som jag var förväntad med. Alltså, För mig. Det skulle ha gett mig möjlighet att svara på samma sätt, säger Putin enligt Reuters. Alltså, Putin var, som vi sa innan i det här med reflexiv kontroll, han var ju skolad i den här metoden. Då. Så det, det kan ju vara så att han säger så för att, så att säga, spela upp det här. Det kan ju också vara att han faktiskt var oförberedd. Han har ju ofta gett intrycket. Ja, exakt. Den <laughs> sarkasmen vet jag inte om det var så pedagogisk. Men i alla fall. då. Carlsson ja, har alltså fått kritik för intervjun. Bland annat för att han inte ställde frågor om Rysslands attacker på civila i Ukraina eh, misstankar om krigsbrott och deportation, deportering alltså, det heter jag för mig, av ukrainska barn. Man kan tycka att presidenten borde vara glad över att slippa skarpare frågor. Hugo von Essen tror att Putin kanske strävar efter att visa sig som en stark ledare. Ja, han tror inte att argumentet var bärande. Det tror jag, jag tror att han måste vara stark som ett dra mycket i helt enkelt. Ja, visst. Ja. Ja. Mycket muskler så, Brå, så. ner folk liksom. Ja. Mm. Det, här, är, det här, här kanske är ett försök att framställa det som att han hade klarat av svåra frågor. Ett sätt att framstå som stark och därmed kan vi väl säga så här. Då vet väl Sven ungefär vad han Det är inte Sven där det, det är Hugo ja. Då vet han ungefär vad det här handlar om. ja gör han det får vi hoppas på hans egen skull. Ja, faktiskt. Alltså. Ja. Och, och ja det här med att märka ord och visa sina egna svagheter. Men, men ändå inte, för det här är ju lite mer avancerat jag, än så. Nej. Alltså. nej. Det, jo, hur ska säga. man någonsin det finns, det... kunna förstå ett reflexivt kontrollspel om man ja, inte ja, märker vartenda ja, ja, jävla ord och stavelse? Ja, ja men det går inte att förneka att det finns människor som gör precis så. Ja, jag nej. alltså nej. Att, nej, det, det var bara det jag Ja, alltså. Ja. Och, och ja. Mm. Det är konstigt alltså. Ja. Mycket, mycket och, och, Underlivsporslinet kommer inte att försvinna på det 25. Han, han är ett medicinskt under. Hela forskarvärlden är samlad. Man kan prata och diskutera med döda. Nu senast var det mitt i Mitterrand. Han dog 96. Jaha. Ja, det kan man ju säga. Det kan, men alltså jag tror inte man ska hänga upp sig på sådana detaljer i det här. Eller rättare sagt så ska man hänga upp sig på sådana detaljer och mm, tänka på att och, och inte omedelbart döma en annan part för att vara korkad. För det är ju enda sättet är att lura någon, det är ju att spela dummare än vad man är. Alltså. Nästan en förutsättning. Ja, det kan man nästan säga. faktiskt. Ja, När man mm. ska luras. Ja. Det, och, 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 ja. Och då kommer vi till nästa lite konstiga grej. Då. USA sätter nämligen press på Ungern och skickar senatorer. Då. En delegation med sen Senator ja, dessutom. <laughs> inte verkar... en senator, det är det nej. utan ett, en hel liksom. Ja, mm -hmm. ja, gruppen består av demokrater och republikaner och väntas besöka Ungern i samband med att parlamentet återupptas efter vindrupp, vindrupp, vinteruppehållet på söndag. Och, <clears throat> ja, jag vet inte, Conny, men jag, jag, jag är inte riktigt på det klara med... med, med liksom ja... Uh, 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 Ja, med ett uppdrag fokuserat på strategiska utmaningar för Nato och Ungern. Hur många sätt kan du eh, komma på att eh, skynda på sprickbildningen i NATO-alliansen eller Atlantpakten? Jag kan komma på en del sätt, men det här är ett utav dem. Helt klart. Ja, men jag tycker det är ganska vårdat ändå alltså. Mm. Ja... Vad då sätta press på, på, på...? Ja Jag vet inte. Det är konstigt, alltså. De har ju till och med lovat... Allianser de medlemmarna sätter press. på men de... Jo men Man får ju konstatera då så här de har lovat. De har gjort en utfästelse inför världen att de inte ska vara sex. Att skriva på. Det är ju inte så många som har missat den, i alla fall. Äh. Vi lovar att komma och hjälpa er om ni blir angripna säger så sen eller? Ja. Ni lovar någonting annat där borta? Ja. Ja, ja, det, det är löver löver liksom. Ja. Ja, det är lite konstigt kanske. Och sen har vi, ja, jag tycker det är lite kul med den här migrationsstatistiken som kommer fram. och det verkar ju väldigt konstigt alltså. Den verkar både välmasserad, kokt och välfriserad dessutom alltså. Och, och jag, jag drog en eh, gammal delning där, eller gammalt blogginlägg där. Som är urgammalt alltså. Det handlar om Telubaffären. Det är jättekonstigt alltihopa. Hur kan det bli så här? Egentligen. Då kan man verkligen ställa sig frågan. Faktiskt. Och, och jag tog ju en artikel i ETC om exporten av lastbilar till Irak och Iran. Alltså, och, och vem som hade plockat fram den ska jag berätta för dig vid telefonsamtal senare. idag. Och, när, vi ska när jag ska dricka en gin och tonic och du ska dricka en gin och tonic på telefon. <laughs> för du har ingen hemma. <laughs> Nej, jag har ja, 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 till... ja, Lyssna på den här, så. Det här är lite kort. Ja, 1979 blev det revolution och Iran och shahen fördrevs. alltså. Det var... Eh, ja, alla, resa Khapalavi alltså. Uh, han som inte vill ha mer makt än den svenska kungen. Och så vidare. Där. Uh. Och, och 1980 startar Iran krig, Iran krig mot Iran. Uh. Irak alltså. Startade krig mot Iran Iran mm. var Sveriges före detta vän. Uh, ja. I Iran fanns det mycket svenska vapen. Resa palavi och hans donna där. Faradiba, De åkte till NK och handlade. Det var Sachs-familjen. Alltså. Daniel Sachs och sådär ni vet. Mm. I Iran fanns det mycket svenska vapen och andra vapen som behövde Underhålla ammunition. Iranerna kontaktade den svenska regeringen och Bofors och, och alla möjliga, Jag lägger de till här också, ja, 1C, alltså. Man ville köpa vapen. Ja. Irak kontaktade också den svenska statsledningen, Irak var också Sveriges vän och köpte mycket lastbilar, faktiskt 3245 stycken 1979. Ja, 1980 när Iran köpte fyra svenska lastbilar, då köpte Irak 2884 lastbilar av Sverige. Det Den irakiske diplomaten som kontaktade svenska UD undrade om Sverige skulle kunna eh, sälja vapen till Iran, fast han uttryckte det inte så, utan ungefär Ni ska väl inte sälja vapen till Iran? Ja... Nej det ska vi inte, svara svenska UD då. Ja, men det uttalandet var inte utrikespolitik fast det kom från UD, det var handelspolitik. Ja det det, ja, och, och eh, kan man tjäna pengar på att säga att man inte ska sälja vapen? Kan man tjäna pengar på att lova Irak eh, att man ska belöna det genom att inte sälja vapen till Iran? 81 och 82, då, då tjäna Sverige pengar i Irak samtidigt som man, man sa att man inte skulle sälja vapen till Iran. 81 köpte Irak eh, 6 ,005 stycken svenska lastbilar. Det var 18,5 procent av hela den svenska lastbilsexporten. Eller om man så vill, var femte lastbil som exporterades från Sverige rullade upp mot skepp som seglade iväg till Irak. 82 köpte Irak färre lastbilar men ändå 4004 stycken, ungefär 12 procent av den svenska lastbilsexporten det året. Sverige hade erövrat en fantastisk marknadsandel i Irak, men löftet var falskt. I hemlighet exporterade Sverige stora mängder vapen och krut till Iran. Palme som blivit utsedd till fredsmäklare i kriget åkte skytteltrafik mellan Sverige och Irak och Iran. Boforsdirektören åkte också flitigt till Iran liksom UDs speciella handelssekreterare Carl Johan Åberg. Åberg vars namn, Hej figur det Figurerar i alla större svenska vapenaffärer. Och, och, Sverige blev en av, och Sverige blev en av Sveriges viktigaste krigsmaterielleverantörer, krut till haubis, haubiskanoner krut till handgranater, krut till kalasjnikovjevrk, hundratals ton krut och, och 40 Boghammarbåtar. Eh, bland annat organiserades organiserade Bofors vapen och krutleveranser från hela Europa till Iran. Från Norge, Finland, eh, Storbritannien, Belgien. Det verkar ju som de har varit lite spindel i nätet i de här vapenaffärerna. Vad tycker du Conny? Det låter inte som det. Är. Något. Ja. Något. 1983 visste Irakerna det här och Irakerna blev förbannade. 1983 köpte de inte 4 000 lastbilar utan 207 året därpå importerade Irak 27 lastbilar från Sverige. Lastbilsmarknaden i Irak försvann och lastbilsmarknaden exploderade. Ja. 1980 köpte Iran lastbilar från Sverige igen, fyra stycken. Men det var en början på ja, marknadsandelen av återuppstånden och växte. 81 var det 231, 82 var det 1629 83 var det 2316 eh, stycken svenska lastbilar som exporterades till Iran. 84 köpte Iran 5301, eh, ja det var mycket och hela 13 procent av den svenska lastbilsexporten. <här> Mer än var tionde lastbil som rullade ut ur de svenska fabrikerna skeppades till Iran. Ja, mottagaren betraktade vapenleveranser som ett lackmust. Test på förhållandet mellan köparen och exportören. Ja, vad ska man säga? Det, ja, fråga. <här> <här> det, det är bara att läsa. <här> vad fan ska man säga? <här> ja. Hej, vad det går. Ja, men lite grann sådär. Det är ja. lite spännande. Och det här med Telub och, och den här Telub-affären där man tydligen skrubbar de där fina gruppbilderna från det här gymnasiet. De här att gymnasier som ser välvuxna väl, väl, ja, väl, ut för att vara väl vuxna, gymnasiet, gymnasiet. Ja jävlar alltså. <laughs> var ju ja. Och det där då, då, det handlar då i slutändan om Robot 70, det handlar om militär radar. Eh, och, och... De här gymnasieklasserna då med gymnasiestudenter det var liksom inte riktigt... Och sitter man på bilderna då garvar man. Ja, igen, det, det var alltså. ju skägggården innan. Det där, var där, där, må, ja, men där måste man väl ändå säga så. Alltså, tänk så här att Sverige, den är stormakten bjuder in de här då ja, stackars gymna, gymnasisterna från Libyen då, på, på gymnasieutbildning och det ska bli bättre klimat och så liksom, ja, i, i, i Libyen. och så, vidare. Ja, så blir det så där, att det kommer liksom... Terrorister och, och så. Det var inte så att Sverige ville sälja vapen och såna här prylar på sidan. Det var inte det det handlade om. För det fuskades lite med den robot jag för mig också. Ja. Något. Mm. Det var ju många inblandade i det där. Också. Han där FNs vice generalsekreterare Bernt Karlsson var väl inblandad i det där för mig. Ja, ända jag han dog. Ja. I Lockerbykärran där ja. Så. Ja och så har vi det här med skatt. Nedskjuten av en robot -70? ja, Ja. Mm. Ja, det verkar som det. Det var i alla fall spränglandning när de kom fram på. Det verkar som Det är. det, fuskas mer än någonsin med folkbokföringen har det framkommit nu. här. Och... Det är jättekonstigt. Alltså. För, tänk om det är så här att Sverigedemokraterna hela tiden har varit medvetna om det här, att det har fuskats. Att det inte alls är så många som har invandrat, migrerat in i Sverige. Det kan det inte sagt. Och Det har liksom... Ja, men eller hur? Ja. ja, och, och, och då man kan man vet. väl tänka sig inför den artik en artikel som kommer senare här med Mattias Karlsson som är hängig och deprimerad nu med det i Svenska Dagbladet igår. Eller i morse kanske det var. Mm. Nej, ja, och, och, ja. Och, och då kan man ställa sig frågan, vet han inte ens om det här att det har varit fusk så in i helvete? För det är inte lite grann fusk det här pra vi pratar om här. Nej, Nej. Ganska mycket. det kan man säga. Det kan man säga. Och, och, och då är, måste man ju kanske ställa sig frågan om är han verkligen så särskilt lämplig för någon form av förtroende överhuvudtaget. Vad, vad är han lämplig för egentligen? Och om man är så ute och cyklar. Han kanske, läm, han kanske är lämplig i exponeringssyften. Ja, det kanske han är. Ja. Mm. Kanske hela Sverigedemokraterna som företeelse har varit en sån grej. Skulle kunna vara det, ja. Det verkar ju mm. ganska tomt där när man... Ja. Skatteverket såg i fjol till att Sverige fick en rekordstor utvandring, förstår du. I samarbete med Migrationsverket ströks tusentals utländska medborgare från folkbokföringen. Ja, tänk vad konstigt. I år fortsätter den utvandringen att öka, sen Skatteverket inlett liknande samarbete med andra myndigheter. Det är inte det här helt otroligt konstigt, alltså? Va? Mycket märkligt. Ja. Och det är sådana här brevlådsidentiteter alltså. Mm. Jättekonstigt. Det tycker jag. Gurskumt. Ja. Och, och vem Så vet det. hur mycket folk det blir kvar då? Nej det vet vi inte än. Nej. Nej. Men jag menar att det, det, här, och det, det, här, det, det här rör sig om 20 år då. Mm. Ja. Och, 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 och vad, vad säger man kan, ska vi Ska säga runda slängar mellan 50 och 75 000? Det blir inte så mycket liksom. Det, det här Befolkningsökningen är jättekonstigt men vi kommer tillbaka till det. alltså. Mm. Dagens Nyheter har idag i alla fall en sedelärande artikel om eh, <laughs> stridsvagnsteknologi och så här. Och det, det är en underbar historia där. Och det finns den pensionerade försvarsanalytikern Jörgen Elving i farten. Och, och det är jättekonstigt. Så här och här har du en väldigt fin stridsvagn. och, och Conny har suttit och beundrat den i timmar på en militärparad i Moskva e, för tio år sedan ungefär. Ja, ja, så ja fast det, var hemma, det var hemma på hans hojklubb. Då då. Som vi satt och tittade på det här och jag tyckte det var jätteroligt. Jag tyckte ingen annan som fick sitta där. Alltså. Det var Nej. faktiskt ingen annan som <laughs> tyckte det var så roligt. <laughs> ja. Ja, men här kommer några konstiga grejer. Alltså. Ryssland har förlorat över 3000 stridsvagnar under kriget men tusentals fordon finns kvar i förråden som kan ersätta förlusterna flera år framöver bedömer i IISS. Ja, tillgången på vagnar kan diskuteras, det beror på vilket skick de är, säger försvarsanalytiker Jörgen Elving. I sin årliga rapport The Military Balance hävdar London-baserade tankesmedjan i i SS. har det, är det samma sak som den där Syrien-grejen Ja, det är ju mm. det naturligtvis. Men vi måste för formens skull hålla det här. Ja, att Ryssland har förlorat mer än 3000 stridsvagnar under sin fullskaliga invandring. Då kommer det här förstärkningsbegreppet. Under sin fullskaliga då vet man. Ja. Men så, då, då kan man vara lite säkrare. Ja, det kommer och går det där uttrycket i ja, olika artiklar. Det kan vara bra att lägga det, märket. det är lika många fordon som används aktivt före kriget, eh, skriver Sky News, Robert Murdoch alltså. Eh, samtidigt bedömer tankesmedjan att ryssarna har tillräckligt många pansarfordon av lägre kvalitet eh, i lager för att klara sig flera år framöver. Och det kan möjligen klara ungefär tre år av stora förluster oavsett om man förmåga att tillverka nya fordon eller inte. Moskva har haft haft möjlighet att byta kvalitet mot kvantitet genom att ta ut tusentals äldre stridsvagnar från lager i takt som ibland kan ha kommit upp i, strids, upp i 90 stridsvagnar per månad. Det är alltså tusen om året. då ja Går det här ihop tycker du? Nej, det gör inte det va? Idag har ryssarna en aktiv stridsvagnsflotta på 1750 fordon. Det handlar både om äldre och nyare modeller. Ytterligare 4000 fordon finns i lager. Eh, enligt Elfving, som har varit överste löjtnant i svenska försvarsmakten... Det, det var ju den här, förresten, också såg jag på Dumpen. Han, han var ju också på Försvarshögskolan. Ja, han är bataljonschef. Ja, ah, ah, konstigt. Ah. Mm. Det verkar finnas många fiskar i vår herres hage. <laughs> jo, det. Ja, ja, det, det, ja. det florerar väldigt många olika uppgifter här om rysk produktionskapacitet för dåställda vagnar. Men, men då kommer vi andra som har tittat på den här matavagnen som var då ny då för tio år sedan. Kan vi säga. Mm. Knappt. Ja. Men vad konstigt egentligen. Var 16 kanske det var då, där då? Jag vet inte när vi kollar på den. Sex, ja sex, men typ sex. tio år sedan. Ja. Det ja. och, och, men det var jävla liksom. De pratar då längre ner i artikeln här om, eh, ja vad ska man säga. Alltså, det har stulits vitala delar från många av vagnarna i förråd som inte är möjliga att återställa. Eller så finns det begränsade möjligheter att återställa i alla fall. Ryssland har nu plockat fram äldre stridsvagnar av modellerna T62. Alltså tillverkningsåret och modellåret. t 62 och T55 alltså. Är det 1800 eller 1700 frågar vi då? Um, och satt in dem i striderna i Ukraina. Bedömer de inte liksom att det, det kanske eller, eller de kanske bedömer då att det, det finns ingenting som skjuter på dem, så de kan till och med göra så. Det är lite svårt att veta, här, faktiskt det är otydligt. Oh, ja, ja, nej. Men, men nej, det är inte bara en fråga om att putsa och feja lite grann. Många har moderniserats, till exempel har T62 fått bättre eldledningsutrustning och förbättrat skydd. Strax före årsskiftet uppgav den nederländska försvarsanalytisiten Oryx att Ryssland har förlorat 2585 stridsvagnar krigsstarten. Oryx är ganska seriöst. Ganska seriöst? Ja, alltså, alltså avslutningen, den här sista mm. meningen, den, ja, ja. den, är, den ja. är vad den är. Där. De redovisar inget utslaget materialobjekt utan vilka Utan att ha väldigt torrt på fötterna, säger Elving Är han bataljonschef eller? Jag vet inte, det verkar ju jättekonstigt alltså. Ja, då. Ja. Ja, men då, om nu Oryx är ganska seriös då finns det ju de som måste vara mer seriösa och de som är mindre seriösa. Jag tycker det är en tanke eh, som man ska reflektera lite över. Och varför man skriver så, vilken konstig formulering. Ja, Som jag sa den här avslutande meningen med den här artikeln, den är vad den är. Ja, läsa den och funderar på. Ja, Studera sin egen reaktion på det. Ja, och det här, då kommer det här Det handlar om högerdebattören Henrik Jönsson. Och han hamnar i Svenska Dagbladet. Det måste ju vara, Om han då ska vara någon form av etablissemangskritiker, varför tar de upp honom överhuvudtaget? Därför att han är inte etablissemangsextremist. -etablissemang. Nej, just det! Det är ju vi som är, han är det! Bara, ja, han är bara anti Han är inte extrem. Ja. ja, Det är jag i synnerhet och vi i allmänhet faktiskt, menar det Mm. Lite ja, konstigt. Men han Jönsson där, han har inte gått socialdemokratin obemärkt förbi. Alltså i en intervju med Dagens Nyheter anklagas Jönsson av partiledaren Magdalena Andersson för att sprida hatpropaganda mot socialdemokratin. Och hon ifrågasätter också vem som finansierar honom och, och får ju då en tillbakakaka som undrar vem finansierar er familj? Magdalena, vem är det? Handen på hjärtat nu. Mm. Vem finansierar vad? Vem, finansierar, vem har Jakob Wallenberg professuren? Känner du honom? Ja. Jag men alltså i alla andra länder i hela världen. När, när, när snackar man ju om det här med korruption och såna grejer och... Eh, när det gäller då folk i kongress och senat så är det ju faktiskt... Det, det, det kommer ju att komma ut efter för det där när man har då Nancys gubbe där som har investerat en del. <laughs> ja. Ja, är men, det är många äkta hälfter som har investerat en del helt enkelt. Jo, men, om, om, om nu då Magdalena ska vara då liksom hövding för den lagstiftande församlingen då kanske inte krigsmaterielindustrin ska finansiera hennes Familjeekonomi, det verkar väl lite tokigt ändå? Direkt olämpligt har det varit. Jag menar hur mycket mer olämpligt kan det egentligen bli? Mm. Det, det, det är väl inte, går inte mycket värre. Det ja, är att hon ska, det ska ta lönen direkt säga. då i sådana fall. Ja. Man kan säga så här, Det finns bara ett enda land, mig veterligen, i världen där en familj äger fan nästan halva börsen. Mm. Eller? Ja. Nej. ja det... Finns det några nej, nej nej Nej, nej, nej. nej, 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 nej. Är inte ens i en ja. det. Och är det? Hen Henrik Jönsson har i alla fall 133 000. Det är, jag hörde på att säga, det är lite Blondinbella-varning på den. Alltså. <här> Men det är bara lite. Ja, det, är det, är, det är bara ytterst lite. Alltså, det är en anstrykning. Sådär bara. <här> det, är en det är en liten är som driver förbi. Mm. Liksom. Ah. <här> Det luktar nollor. <laughs> <laughs> och, och, och Varje videoinlägg har i genomsnitt cirka 50-100 000 visningar. Ja vill ja. gratulera. Ja det är fantastiskt. Ja. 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 <laughs> kopplingarna. SD vill att du ska glömma. Jag vet inte. Har de inte sagt en massa sådana där Ja, Då kommer någon att skriva många Putinswishar. Ja. ja, det kan man ju fråga sig. Mm. Ja. Men det kommer, det kommer ju svar på tal på D från Mattias Karlsson alldeles strax. <coughs> FBI-källan Alexander Smirnov, 43, mm. har gripits i Las Vegas och åtalas nu för att ljugit ihop kopplingar mellan Joe Biden, hans son Hunter och det ukrainska energibolaget Burisma. Och då finns det väl den här andra, fanns det inte någon som vittnade? Just Bobalinsky va? Bobalinsky hette han ja. Ja just det, han vittnade just också. Vad sa han då? Ja, det är, Han sålde ganska tvärtom. <laughs> ja, det var ju det. Alltså. Ja. Det, är verkligen... det är möjligt att den här smeren har ljugit, det vet inte jag. Också, men omständigheterna är så är ändå... Mm. Mm. Det finns kopplingar mellan Biden, Hunter mm. och Burisma. Mm. Hallå, eller? Mm. Ja. Och då är ja, vi på det här med... Ja, Dels reflexiv kontroll också, men vad kan tänkas komma ut av det här? Gagna det djupa staten att så här. liksom? Ja, jag tror, jag tror nog att det är mer att vi ska se det i eller ur perspektivet av det reflexiva kontrollspelet i form mm. av att vad kan det här öppna för i fråga om tillförd information alltså. Mm, vad, blir, vad blir, när det här kommer upp, hur reagerar folk, hur tänker de, förändrar de sin inställning och när den här förändrade inställningen kommer så kommer det något ytterligare in i det här. Ett steg ja, vidare som i sin tur föregår ett ytterligare vidare steg. Ända mm. till vi når den punkt långt bort där dit vi ska hän med den allmänna opinionen. Men mm. mm. folk som läser det här nu kan ju hoppas att det ploppar upp i skallen borde man väntar nu. De här mm. kopplingarna finns ju. Mm, precis. Det är, det är väl det ja. som är målet. Ja. Men nej, mål, målet är själva dynamiken hos individen. Alltså, ja, ja, så, ja, ja visst, så, men syftet och, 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 var ja, inte målet. Ja. Visst, var. Och, och, nu kom, målet är resan. Ja, nu kommer mm. våran båt i alla fall. Alla tunga handfartyg <laughs> kommer och vi har tjatat om Savannah många gånger. Och, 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 och Det som inte står i den här artikeln, alltså, och vi kan inte läsa hela i och för sig, men, det här, Nej, ja, alla tunga för det kommer i en relativt snart fram till att drivas av kärnkraft, menar forskaren Jan Emblesvåg. Emblemsvåg? Är... Ja, jag reagerade faktiskt på det också. Mm, mm, mm. <laughs> <laughs> Emblemsvåg. Ja, ja, ja. Mm. ja men skit samma från Norge i alla fall. Ja. Det är det enda realistiska alternativet, bortsett från fossilt. Alltså. Och, och, ja... alltså. Ja, alltså vi fullständigt fullständig och innehåller runt 235 över 3 miljoner gånger Energiekvivalenten i kol och olja. Bortsett från eventuellt framtida fusion gör detta fusionen osläggbar när det gäller när det handlar om kraft och förhållanden till vikt. Alltså. Och det här är den primära orsaken till att små reaktorer redan idag driver den amerikanska flottans hangarfartyg. Det är så kallade Supercarriers. Totalt finns enligt World Nuclear Association 160 kärnkraftfartyg inklusive ubåtar och på den civila sidan är det främst extremt kraftfulla civila ryska isbrytare som använder tekniken. Och, och Det skulle aldrig förekomma att ett sådant land som Sverige håller på med kärnforskning på det viset och, och har hållit på mörkare och framförallt inte då, kan vi säga, i anläggningen i Grindsjön. Där har det aldrig någonsin överhuvudtaget ägt rum något Nej. Knappt det har funnits människor där faktiskt. Äh, kärnkraftsdrivna fartyg blir oerhört kraftfulla och kan glida runt i månader och år utan att tanka. Och, och, och då är det här bara gammal teknik menar emblemsvågen. <laughs> ja... Mm. Och Jag tänkte vi skulle vi ta upp den här lite konstig... Uh, så kärnkraften och andra utmaningar än material och bränsle. och Det har drivit upp kostnaderna men ju, det är just det som håller på att förändras. Och när den utvecklingen är klar kommer de att konkurrera ut de andra bränslena helt på kommersiell basis. Alltså. Hans uppgift är alltså att hjälpa till på den här resan säger han till tidningen <laughs> Näringslivet. Alltså. <skratt> ja. <skratt> ja. Och, han är, ja. Han har suttit i ledningen på Rolls-Royce Marin också. Och Jag vet inte vad man, man, man ska säga, fördelen är så snabbare skepp, lägger kostnad, inga utsläpp, komplett walk away safety under alla omständigheter och, och så vidare. Och Det är den politiska acceptansen och regleringarna som är de stora utmaningarna. Och Man kan väl säga så här, de här regleringarna, kan de tänkas ha någonting att göra med, med, med kolvätesindustrin då? Kanske. Mm. Det kan ju vara så alltså. Mm. Som, men nu, nu är det ju tyvärr... Och för, skull så, för att det inte ska uppstå här tryck då från den här kärnkraftindustrin så är det ju samma ägare. Inte är inte det konstigt? Och, och man kan säga att Det, det är mer någon... lättskött så. Ja, eller hur? Alltså, det är mycket bättre. Är det... ja, tänk hur fan hade det hade sett ut om Christian Birkland 1906 där hade dödat hela oljeindustrin. Hur fan skulle det ha sett ut? Alltså? Det hade inte varit bra för de, här, de hade investerat massor i den och den var ja. bra att stiga ja. in. Så det är hade helt tokigt. Ja det är ju jättekonstigt alltså. Mm. Ungefär som ja. hampa och bomull. Ja och så, det finns så. massa de sådana här grejer som är konstigt. Mm. Mm. Ja det här det är mycket, mycket mer effektivt alltså. Det går inte ens att jämföra. Och, och ja... Det Jättespeciellt alltså och generation 4-reaktorerna är mycket bättre på att tillverka vätgas än vad andra kraftslag är. Dels effektivitet och dels att den kan tillverka med direktleverans utan något lager emellan. Vilket elektrolysvarianten behöver ha. Med intermittent kraft. och, och det här Nu ska vi inte gåta ner oss alltså i det där så himla mycket utan jag tänkte vi skulle det fanns ju något speciellt med den där savanna, alltså. och, och Jag vet inte... var det inte någon, Hur var det där egentligen? Det var två svenskar inblandade i det där, va? Var det inte det? Ja, de blev inbjudna. Ja, ja titta vad konstigt! Och <laughs> de var en och sa vi vi tänker bygga ett atomdrivet handelsfartyg. Vill ni komma och hjälpa till? Ja. Jag ja just temper. det. Men de blev mm. inbjudna, det var, ju, det var ju jävla schysst. Varför? Ja det var konstigt. Faktiskt alltså. Det är väl inte konstigt ja. när folk är schyssta. Och då, då säger de så här i den här artikeln då. Faktum är att kärnkraftfartyg knappast är någon ny teknik. Utan väl beprövat både civilt och militärt. Fartyget Ja, NS, alltså Nuclear Ship Savanna tillkom exempelvis som en följd av Eisenhowers linjetal Atoms for Peace 1953. Det sjösattes 59, var det inte 1955? Det, det fick jag för mig, men det kanske inte var det. Ja, och var i drift till 70. Fartyget fungerade väl rent tekniskt men problemen med ekonomi, politik och säkerhet skickade ingenjörerna tillbaka till ritbord och där har de förblivit sittandes med vissa, främst militära undantag fram tills nu. Politiska motgångar har dessutom desarmerat Skara. I Sverige fanns till och med tankeförbud kring kärnkraft. Jag vet inte. Men kan det vara så illa tror du? Man fick inte ens tänka det. Alltså. det Vad dumt. Tankeförbud? Ja, det står ju så. Okej. Okay. Ja. I Sverige fanns till och med tankeförbud kring kärnkraft. Ja, vad konstigt. Mm. Ja, det, det, det var udda och Så då, det, är, det är inte utan att man får känslan, då, förstår du? jag i alla fall, får den känslan att... Det, man måste ju ha ett otroligt tryck på alla andra att de liksom ska hålla på med oljebusiness. Man behövde inte ens ha någon oljeutvinning. Tog helt enkelt betalt för man inte släppte loss det som egentligen var mycket bättre. Och det betalade alla andra jätteglatt för. Hörru du undrar om de här saudierna har blivit utsatta för det? Det undrar du ja. Ja. Inte. <laughs> <laughs> du undrar vem det var som kom på det där? Inte, inte att starta Saudi Eriksson för det hör jag på namnet vilka det var. Ja, mm. Men vilka som kom på det där med att de, inte behövde red redovisa statsobligationsinnehavet. Tror du att det ja, är någon nej. annan som har dragit fördel av det tidigare? Skulle det kunna vara så ja. Vad hette den där? Fanns det inte en sån där... Uh... Vad hette han då? Han är där primgubben där? Med alla byggfirmorna? Ja, jag kommer inte ihåg hans namn. jag vet inte du Ja det var konstigt. O, också. konstigt ja. i det här landet. Han är en jättestor ägare och, och maktspelare på svenska börsen. Ja, och han var en långvarig gäst också ja. på ett lyxhotell. I ja, Sam men han var ju det Ritz Carlton, Ritz -Carlton i Riyadh. Va? Och Saudiarabien förresten han var det något underjordisk eh, vapen? Jo, det var det ju. Så det var det. Ja. Ja. Precis. Och och ja. Just det. Mm. sunni extremism tror jag hade något saken att göra. Gustav Oskar var visst insultad i det där har hört. Ja, fast det var tidigare. Mm. Ja, det var det ju. Ja, det var tidigare än jordiska fabriken. <laughs> ja. Det var till och med tidigare än japanska krigsfartyg. Man kan ja, säga att det blev konsekvensen av... Ja, men så... Ja, ja, ja. ja. Oh, ja. Nej men det är en diger omfattande historia under en lång tidsperiod. Ja det kan man säga. Mm. Det, det, det verkar vara som Sverige har haft fingrarna i på många ställen. Alltså. Hela ja. tiden överallt de senaste Ja. många hundra åren. Ja. Urantillgången också. Det, gamla, det gamla bränslet går visst att använda har jag hört också. Har jag också hört ja. Ja, oh. då är det bra att man, alltså, då, då är det konstigt att, eh, det, att Sverige har den bästa berggrunden i världen för att förvara det där gamla bränslet. Ja, <laughs> jävla slump. <laughs> Och en annan sak alltså, dessutom är ja, att det, det finns ju tydligen inte någon direkt brist på uran naturligt förekommande. Nej, det är också konstigt Connie. det är också Jag tycker det är så mycket märkligt. Det är mycket som är mycket mm. märkligt. Extremt ja. märkligt. Varför, varför tar inte de ordinarie politikerna. Alltså, inte ordinarie politiker, alltså våra folkvalda ska jag säga. De är inte heller folkvalda. Så är de inte heller. tillsatta i alla fall. Ja. Mm. Varför tar inte de upp det här tror du? De kanske inte vet om det. Nej jag vet inte. det är det vanliga. Jag tror det är tvärtom. Då tror de vet om det. Men inte säger något? Jag tror det. Det gör de inte mer lämpliga i så fall. Ja, Man kan säga så här. Varför skulle man ta risken att ha någon som helt plötsligt kommer på det och sen börjar strula? Det hade aldrig gjort. Det hade inte jag heller gjort. nej. Det hade undvikit det största ja. möjliga. Det måste i alla fall finnas tillräckligt med människor som låter sig mutas. Ja. Det det. Jag tror inte det kan vara något svårt att hitta. Nej, det är det faktiskt inte. Äh. Det är helt säkert. Det vet jag. själv mutat människor i mina dagar. Jaså? Jaha. Jaha. ja det, ser man. det trodde jag inte om dig. Men 90 såna här miljoner. Vad är en muta, då? Liksom? Det jag vet inte, inte. på först då, va? Ja. Och Sen kan man ju börja fundera på ja. om man har mutat någon, tror. Mm. Ja. muta Vem har inte mutat sina barn när de var små? Ja. Det har man gjort. Mm. Fin läxa. Ja. Mm. Jaha. I affärsvärlden handlar det om akade ja. Akademedia kapitalismens samma och det handlar om privatskolan och det handlar om Roger Akelius. Mm. Nu visar sig att Roger Akelius han börjar få liksom så här lite Don, eller Elon Musk-gloria. Och, och det är inte riktigt ja. säkert men jag vet inte vad, vad jag ska säga. Det spelar väl egentligen ingen roll om, det är, om man har gloria på riktigt. Enligt egen ja. utsaga så är han ju pedago peda pedagogiknörd. Jaha. Ja. Det läste jag. Det är därför han har investerat i de här friskolorna förstår du. Ja. Mm. Och, och jag vet inte det här med kapitalismen. Vad är det där för någonting egentligen? Ja, en bra fråga. Ja. Och, och man, man, man säger så här i ingressen packa. Det medieartikeln mediaartikeln att man får in en huvudägare med ännu större engagemang för pedagogik och hög skolkvalitet. Men om Roger Akelius vill ändra Academedias affärsidé till att bli icke-vinstdrivande så vore det en stöld från övriga ägare. Mellby har ett tungt ansvar i så fall. Och, och frågan är ju om... Sam vad, är, vad, vad vinner samhället på i det här egentligen? Är aktiebolagslagen någonting som gynnar samhället eller är det någonting som gynnar andra? Det? Nu vet jag att någon som jag känner kan bli lite sur med mig för att jag sitter och säger så här men det får han bli då. Å andra ja, sidan faktiskt. så vet han, vi, har, vi vet saker om varandra som... Ja, ja. så det, det är så. Det får vara lite sur ett par dagar. Det blir nog så i alla fall ska någon, han få se. Ja hur vänder och vrider på det ja. så det är bara Han får väl ta tag i ingen... de där padelhallarna jag. Ja, jag, lite men det är bara att konstatera. Inte, inte bara springa runt och vara katolik liksom. <laughs> <laughs> Även om det finns en hel del att göra där också. Och jag tror inte mm. man har släppt den något. Nej, det tror jag inte. Så länge det inte blir katolik extremism av det så. Mm. så nej, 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 precis. Nej, men det är bara att konstatera att hur fan kan enskild vinstmaximering vara till samhällets nytta? Någonsin. Mm. Mm. Ur, ur ett längre... Nej. Förr eller senare kommer... Det är lika korkat som att ha en enskilt vinstmaximerande krigsindustri. Det är helt givet mm. att de här målsättningarna kommer att ställas mot varandra. Jo. På en... ur ett tillräckligt lång... eller ur en tillräckligt lång tidshorisont alltså. Mm. Det är bara så. En till... Det är lika givet som att ha du en krigsindustri så kommer du att ha krig också. Mm. Det är alltså hallå eller? Förr eller senare ja. Mm. Och, och det, är, det är naturligtvis att kriget kommer hamna längre från krigsmaterielindustrin. Man börjar längst bort, man tar inte in på knuten helt, helt enkelt. för Då kommer, kommer folk att upptäcka det. Ja. <laughs> ja. Breivik förlorar mot norska staten i stämningsmålet det här med brott mot mänskliga rättigheter förstås. Men frågan är vad det där är för någonting. Det är som en repris alltså det här med... Ja, jag vet inte. utöja, vad var det för någonting egentligen? Vad hade Statoil med det där att göra? Jättemärkligt. Han satt och åkte till Israel, ja. Det här har vi inte heller sett till sista av tror jag. Nej du. Det har vi inte. Nej. Verkligen inte. Och jag tror dessutom att vi, vi kommer att få reda på vad fan det är där var. Jag tror det kommer förvåna mm. både mig och andra. Ja. På vägen. Mm. Ja. Venezuela kastar ut FNs människorättsorgan. Men den här Ven venezuelanska gangsterligan som samarbetar med MS-13 där. Han säger så här i det här sammanhanget. På en pressträff anklagade utrikesminister Yvangil Gill FN-organet för att ha blivit en privat juristbyrå för kuppmakare och terrorgrupper som oupphörligt konspirerar mot landet. Utan att ge några exempel. Kan det vara det han menar, tror du? Kanske. Det skulle kunna vara det. Mm. Mm. Det här problemet man har i USA nu till exempel. Alltså, Venezuela som sådan, det är ju en jackpot historia för Skojar. Investor. Med, med till och med Aha, ja, men... din, din gamla arbetsbörda. Vad heter det? Bitumen. Bitumen. Bitumen, Bitumen. Heter det så? bitumen, bitumen ja. asfaltprodukter. Var inte i Venezuela, var som ja ja ja. ja, kurra. Kurra. ja. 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 Och som sagt, ja, Elon Musk med helgonglorian på, han säger att om då lönnmördas Vladimir Putin alltså. Och ett fortsatt amerikanskt stöd till Ukraina. Så vill han inte ha och Enligt honom så finns det inte en chans i helvetet att Ryssland skulle förlora. Och Han tror att Putin skulle bli mördad, lönnmördad om han drog sig ur kriget. Ja, Det kan ju vara så. Det vet ju inte vi. Nej, nej. nej. Äh, äh. Och det, är det enda sättet man kan få reda på det, på det. om han drar sig ur kriget. så får man se om man blir lönnmördad eller inte. Ja. Hörru, hon, hon, madamen von, von der Leyen där. Den urursla Ja, uh, det där är lite konstigt. Jag hade en tjej som hette Ursula en gång faktiskt. Jag tror aldrig jag har träffat någon som heter Ursula. Jo, uh, jag vet känner två. Uh. Okay. Ja, vi måste spendera mer och vi måste spendera bättre och vi måste spendera europeiskt säger hon och motiverar med och det att världen har blivit stryk. tuffare. I februari lägger EM fram en plan för hur unionens försvarsindustri ska stärkas i skuggan av det ryska hotet. Ja, det, det, det må, den måste godkännas av alla medlemmar och vissa väntas motsätta sig centralisering av försvarsindustriella beslut mer än andra. Jaha. Strategin har bland annat inspirerats av det europeiska samarbetet kring framtagandet av covidvaccin. Men där var, det verkar ju vara Investor inblandat på inblandat. alla håll och kanter här nu alltså. Ja. ja. Det finns ingenting som är på tapeten nu som man inte kan koppla till Investor. Å andra sidan, det har det väl nästan aldrig funnits och vad fan. Nej men det var väl det som liksom själva pyrylen ja. att det här skulle exponeras. Mm. Det skulle bli optik. Det är ju tydligare än någonsin ja, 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 visst. Ja. Nästan som man kan tro att någon har tänkt att det ska bli. Och Sen kommer det ännu mer konstiga saker. Elon Musk han, han X liksom nu. Ja. Och, och Spacex har flyttat på ja, sin företagsbokföringsadress. helt enkelt. Och, och mm. De har flyttat till Texas, The Lone Star State, då, is från Delaware. Och det är ju konstigt. Mm. Och, och ja... Det är väl någon skatteteknisk fint vettu. Ja. <laughs> Delaware ja. Jag säger jag som, som jag. Tern Guldbrandsen säger. Alltså, Delaware är inte det en svensk-influerad stat eller? Jag kan ha fel eller så. Ja det vet man ju inte. Nej. Jo det vet man faktiskt. står på Wikipedia. Det är svensk-influerat. Han har helt rätt. Ja. På Wikipedia kan man lita på. Ja. Ja, nu, numer kan man säga. Och, och, Mer nu än någonsin tidigare. Så. Och stackars Mattias Karlsson, som sagt. Det, det måste jag säga. Det ah, där är ju för jag... tråkigt alltså. Aj aj aj, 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 Med en pistol mot huvudet, om man tvingas välja så blir det Biden, säger han alltså. Sverigedemokraternas Mattias Karlsson har fått nog av republikaner, Trump och Make America great again. Chocken. Eh, trodde inte Trump menar allvar. Han sitter i fiket och är, är deprimerad. I förgår kom han hem från Washington och där är inget roligt längre. Det är fruktansvärt illa ställt. Han tar en snus. Ingen vet vad den ska ta vägen. Alltså, det ska ta vägen. Det är inte snusen alltså. Utan, ja, det, kän <laughs> det känns som att vad som helst kan hända med USA och med det republikanska partiet. Men, säger den intervjuande journalisten där, gillar inte du den amerikanska rörelsen? Gillar inte du Make America Great Again? Jag vet inte, svarar han. Hans blick är ner i bordet. Han verkar ju jättenedstämd alltså. Jag vet inte vad den här rörelsen är längre. Jag tänker på 2016 när Trump valdes till president. Det fanns ett par Sverigedemokrater som öppet sympatiserade med honom. Mikael Jansson, den förra partiledaren som satt i försvarsutskottet och Gustav Kasteltran som nyss varit ordförande i ungdomsförbundet. Ja, Kasteltran gillar ju Investor så tror de om det. Alltså. Mm. Jansson försvann snart också från partiet. Många svenskar förfärade sedan över vad Trump gjorde och sa som president, grab them by the pussy”. står ju inte här men, ja, det var ju förfärligt. Ja. Alla kvinnor blev jätteförfärade och flinade. Ja. Ja. Fast då blev fler och fler sverigedemokrater nyfikna. Inte på att han sa ta dem i hugget. Liksom. Utan han som så länge har kallats för partiets chefsideolog blev rent av imponerad. Jag har aldrig trott på Trump som person. Jag tål inte karln. Alltså. Ja... N inte tål ryssar väl. Nej, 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 nej. När Trump skulle återväljas 2020 sa Mattias Karlsson i SVT, jag stöttar den republikanska sidan därför att det är två världsbilder som står mot varandra. Och det är viktigare än de här två personerna som du pratar så mycket om. Alltså, det här är en reell konflikt som man kan se över hela västvärlden. Det handlar om nationell suveränitet kontra mer globalism, m om patriotism kontra mångkulturalism. Jag vet inte om man, om man förstår det här, det, kan, kan, om det här med nationell. Ja, nationell är ju ingen bra grej, alltså det är nog mer patriotiskt som det ska vara. i så fall Patria och så ska mm. vi nog ha där va? Men, men han, han är ju mycket för det där med nation och stam och sån där skit. Liksom. Ja, mm, så det kan vi väl köra men därför då. han är där, lite men deprimerad men nu. Därför så borde han ju också, han, borde, han har ju åtminstone med halva delen på ekvationen rätt, globalism. Och det borde han ju någonstans tänka då att det innebär ju... Det är något större ytspann än vad det här mindre är. Det, det tror jag framgår mm. av orden. Sådär. Det kan, kanske hade hjälpt honom ur depressionen också. Ja men det vet man ju inte. Mm. Ja, och, och ja, nu byter han snus i alla fall. Ja, det, det, är, en, ja, det är en trött torsdagseftermiddag i riksdagsfiket. Jag har aldrig trott på Trump som person, säger han. Jag, jag tror inte karn. Ja, jag, men jag trodde på rörelsen och oppositionsförflyttningen. Republikanerna lämnade neoliberala ekonomiska teorier och aggressiv utrikespolitik. Partiet fick mer, eh, ja, kommunitärt eh, drag. Kommunitär. Nu är inte jag riktigt säker på vad... vad är, har det med kommunikation att göra eller har det med... Vad, då? Kommuner att göra? Eller? Ja, jag vet inte riktigt. <laughs> ja. ja, ja, men han hittar på ett ord där. Oklart vad det betyder. Ja, men jag är... Alltså, det, och det har inget motman Nej, inte jag heller. Alltså. Det är väl säkert det är inte bra problem, så, men det är lite svårt att se vad det betyder bara. riktigt ja. klar ja, och jag gillar det. Uh -huh. Att man ville ha in arbetar, arbetsklassen. Det är inte heller några bra ord. Alltså. Arbetsklassen in i ett konservativt parti. Landsbygden. Vi var alla somewheres och mot globalism. Det fanns en bra grund för den ena. Mm, ja Men alltså, ja visst okej. Okay. Uh, ja, nu man tyckte det, så ja, men det gjorde han det. Ja, det gjorde och väl. Uh, och nu. Ja, Ja, det blev splittring redan under corona. Det dök upp massa konspirationsteorier och nu är det geopolitiken. Och där är det nästan revolutionär kursomläggning. Stora delar av den amerikanska högern har släppt idén om sig själv som demokratins banerförare. Den har släppt idén om väst. Journalisten frågar, intervjupersonen svarar den, den som intervjuar. Alltså. Det är det VJ, alltså VJ, djur som på kossor. Alltså. Nu kommer vi ihåg det, alltså, Det är jag jävligt rött på det där. Alltså. Ja, att folk inte kan säga rätt. Ja, vi måste vårda vårt språk helt enkelt. Och, och, ja, väst, ja, frågeteckensman. När börjar du bry dig om väst? Han skrattar. Det var inget centralt begrepp i min idévärld när jag började i politiken. och har växt fram. Jag läste Roger Scruton, Vi som parti började resa mer. Mattias Karlsson, eh, Sverigedemokraterna, är ett parti som länge inte hade någon utrikespolitik. Ett parti vars första internationella partner hette Le Pen, det är Marine Le Pen alltså. Eh, ja. Ett parti där människor avskydde USA eftersom det var ett invandrarland med mångkultur Sverigedemokraterna har aldrig varit ett transatlantiskt parti Nej Det har aldrig varit för republik eller har du tänkt på det? Det har jag inte tänkt på men när du säger det Jag har nej. aldrig hört någon säga att de vill ha republik nej, nej. Ja... Man kan nästan det nästan säga kan att det, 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 det kanske skulle vara Sverige-republikanerna istället. Det, det här med demokrati är ju inte samma sak som republik. Demokrati är något annat. Det är någon form av svår... Demokrati är mer diffust. Ja. Det kan man en säga. Republik är mer... Den definieras det. av en konstitution. Mm. Det verkar vara en bra grund att stå på. Verkar inte det vara det? Ja, uh -huh. mm. och, och, och det är väl det kanske är så man kan uppfatta det här lite grann. Uh, jag, jag har svårt att se liksom att det här med monarki. Jag vet ju att han kan ju skoja lite med de monarker han träffar. Donald Trump. Prinsen är ju så rik så han vet ju inte ens hur mycket pengar han har. <laughs> <laughs> ja så sa Just. <laughs> ja, men glöm inte men också att samtidigt så hade de jättestora skyltar så här med diagram. Ja, <laughs> oh, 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 <laughs> visst, så ritade bomber på grejer. det <laughs> Ja, ja. ja, ja. Vad, vad, vad är väst för dig, Mattias, frågar journalisten här då. Det är en uppsättning filosofiska idéer som går tillbaka till Rom och Grekland, kristendomsarvet, klassisk musik, klassisk arkitektur, konst i viss mån, delade högtider och traditioner och knätrofsar och snus. Nej, inte de två sista då. Är det geografiskt? Ja, det finns ingen, allian ingen annan allians som försvarar väst. Så jag, jag, jag ser det inte så primärt. Men om vi som parti från Sverige från början bara tog in Norden så har vi sen gått längre. Vi är en del av västerlandet och västerlandet är Europa och USA. Är Turkiet en del av väst? Nej, det skulle jag inte säga. Så varför vill du gå in i en försvarsallians med Turkiet? Det finns ingen annan allians som försvarar väst. Jaha. Det är något konstigt i det här samtalet, tänker journalisten. Mm. Det kan man säga. Den som studerar Natos historia inser att militäralliansen och det europeiska politiska samarbetet med federalistiska ambitioner är två planter från samma frö. Belgaren Paul-Henri Spak var både generalsekreterare i Nato och kreatör bakom Romfördraget, till exempel. Eh, Sverigedemokraterna avskyr fortfarande EU. Men om man avskyr EU och de här grejerna, vad, vad ska han in i Nato göra? Är det inte det här inkonsekvent? Lite, lite inkonsekvent! <laughs> lite, lite! Något. No ja, men alltså... No aha, aha. Men, men jag vet inte. Det, det är så, alltså... Eh, ja. Den, i, I den logiskt konsekventa kedjan i resonemanget när det gäller Sverigedemokraterna så kan man säga så här, nu har vi kommit i vägs ände. <laughs> ja. Nu går det inte längre. Nu är det bara en fråga om att det här ska brytas ner från det här resonemanget som vi för här och nu, oss mellan jag och Conny och mer. Ja. Och sen ska det ut på, så att säga, med en pedagogisk anstrykning som gör att folk kan ta till sig det i delar och allt mer efterhand över tid. Så mm. så, kanske, så kanske de kan ta fasta på ditt tips och utvecklas till Sverigerepublikanerna? Ja, det vore inte det någonting så säg. Och då behöver vi inte hålla på med en massa röster för det kan vi vara liksom. Vi kan ju bara rösta till ett parti. Och, och, och det är ju inte så att partiet bestämmer någonting. Det blir det här en republik och det här är landet Sverige så... Ja. Så kan man, för no, några kommer ju vilja ha ett parti och så får vi ha stycken några AIK och Brynäsare och Hammarbyare Brynäsar och, Hammarbyar och sådär så, som... Ja, inte vet jag. Så har några egna små verksamheter. För de som vill rösta på några andra. Ja. Ja. Matti Mattias, ja. Mattias Karlsson pratar om något som hände hans parti för sådär sex år sedan. Han insåg att de hade vänner utav Sverige och hur en förhoppning om en nationalistisk international tog form. Ja, bara det liksom. En konservativ international. Ja, han blänger på dosan på bordet. Snusdosan alltså. I det ljus man kan se det sverigedemokratiska bytet av en grupp i EU-parlamentet 2018. Från det vildvuxna EFDD till ECR som Tories i en, gång ska, en gång skapat. Med ECR som bas sa sverigedemokrater då i bakgrundssamtal att vi kan förbättra våra relationer till republikanerna i USA. Men ja, det är ju liksom inte ett rätta. Här kommer monarkistgänget liksom. Ja. Och, och, men, och, och, och Han sitter på ena sidan och pratar om förkortningar på, på organisationer och strukturer och, och ideologier som ja, man ser, men det håller ju inte ihop kära du. Alltså. Nu får du stoppa alltså, in sån... i underläppen också. Alltså, mm. Med en sån tankevärld som redovisas i den här artikeln så är det fan inte undra på att han känner sig deprimerad. Nej, men det är ju det jag menar. Alltså, det, jag, jag tror att det här är vägs ände. Ja, det. Sverigedemokraternas ja. omsvängning i, om NATO journalistiskt underbevakad gick på några dagar. Eh, det är överhuvudtaget lätt att glömma vintern 2022. Donald Trump har kritiserat NATO-länder för att inte lägga så mycket pengar militär som de borde. På frågan om USA ändå skulle hjälpa dem svarar nyligen nej. Jag ska inte skydda dig. Faktum är att jag skulle uppmuntra dem att göra vad fan de vill. Ett par veckor före Putins po invasion sa Åkesson att han inte skulle acceptera NATO-medlemskap med mindre än att det hölls en folkomröstning i Sverige. Alltså Åkesson känns ju inte riktigt som man är liksom... Ja. Nej men. Jag vet inte vad jag ska säga. Han är kanske snäll. Jag vet inte. Kanske det. Ja. När Rysslands styrkelåg låg och, och tryckte vid ukrainska gränsen eh, röstade Sverigedemokraterna i Bryssel nej till ett ekonomiskt stödpaket i Ukraina. När sedan granatregnet började falla utbröt panik i den nationalistiska internationalen. Tweets behövde raderas, bilder förklaras, Le Pen som lånat pengar av Putin. Allt ryskt behövde kastas och många bar på mycket ryskt. Ja, en sån historia har också Sverigedemokraterna, Kent Ekrot och hans Putin-hyllande politiska sekreterare. En tillängd, tilltänkt kommunstyrelseordförande i Hörby. Ja, det är klart, jag vet inte om, ja, jag ska väl inte säga att Lill-Trick är Putin-hyllande. Whatever, liksom. Mm. En tilltänkt kommunstyrelseordförande i Hörby 2018 som beskrev Ryssland som en stabiliserande och fredskapande kraft. Eh, det rysslands vänliga röstprotokollet i Bryssel mellan 2014 och 2019, bland annat Det där med röstprotokoll beror ju på hur man skär. Eh, ja, rysslands vänliga röstprotokoll i Bryssel. Vad ja. säger Karlsson ja Ja, Han surnar till. inte det samma sak igen då, tänker jag? Och journalisten säger så. Tänker så. Alltså. Men nu gäller det att frigöra sig från Donald Trump. Men man måste ha en moralisk idé om världen också, säger Karlsson. Och, och jag vet inte, moral och karaktär. Eh, <gör> Mattias Karlsson, alltså. Vad, vad, vad var det första jag kallade honom när vi såg honom i... Yoghurtsäck. Ja, en säck med yoghurt som kom in gungande på scenen där i Ånge. Jag trodde inte att Trump eh, menar allvar med att ta USA ur Nato. Det kom som en chock. Eh, det är nästan tomt i fiket nu. Ja, det som hände i Ukraina, en demokratisk europeisk nation, har helt omotiverat blivit angripen. Det går inte att försvara. Problemet med Trump, det är en så stor spricka, den konservativa rörelsen nu, i delar av rörelsen är det Total kollaps av tillit till alla institutioner. Tydligast yttrar sig splittringen i det sviktande stöd till Ukraina. Problemet är att det republikanska partiet har blivit skit. Ja, typ så. Ja, och, och, och att Orbán vill in i ECR och nu verkar stöd av Meloni för det. Ja, vi har inte samarbetat med Orbán. Vår grupp i Bryssel har varit ett tydligt kulturnationalistiskt och har haft en västerländsk inriktning, en transatlantisk idé. och Det har varit en röd linje. Det är en onsdag kväll i februari 24 och det han drömde om för några år sedan har spårat ur och håller på att spricka isär. Jag hoppades på Dysantis, men Trumps grepp är så enormt starkt, säger Carlson. Han bär sin vanliga tredelade ko kostym. Inte här alltså, utan Karlsson. Ja. Jag var på ett frukostmöte på Capitol Hill när de skulle ta paketet om migrationen och stöd till Ukraina. Känslan på morgonen var att det var... skulle gå igenom men sen twittrade Tump att han inte skulle ha förtroende för nå någon som röstade på förslaget. Då föll allt ihop. Mm, förlåt, men hur, hur kan du vara förvånad? Jag trodde inte att Trump bara liksom... Är liksom bara Trump. Han spelar Joker. Han, han är bra på att gå in som en elefant i en porslinsbutik. Ja. Jag, jag känner till ett parti i Sverige som också är bra på det, avbryter intervjuaren. Då. Jag trodde inte att han mina allvar med att ta USA ur Nato alltså, och, eller sluta bry sig om Europas intressen. Det kom också som en chock senare. Han byter snus. Ja... Han ser min skeptiska blick. Ja. Eh, du kan inte ta bort vänsterns utveckling, woke-tankarna i det här störtandet av statyer. Att man skulle skämmas över historien, att allt skulle släpas i smutsen. Det vändes i magen med när Trump höll sitt eh, patrioter tal i FN. Då kände jag att vi utkämpade samma kamp. Men absolut, Men ännu viktigare var kanske att alla BLM-mobbare eller var kanske aldrig BLM-mobbare. De, de påminner mig mycket om mina tonår. Om hur mitt liv i, i politiken var. Jag vet inte vad jag ska säga. Så. Ah, han, han är alltså. Det verkar svårt att tro annat ja. ja. Men, men du såg inte att make America, great, make America Great Again skulle leda till isolationism. Jag såg Trump som en shaker, liksom, en som skulle skaka om lite och eh, skulle, moderera, det skulle moderera sig varefter. Och det finns mycket smarta människor i USA, men det hände aldrig. Rörelsen fortsatte bara att radikaliseras. Har du varit naiv? Nej. Förflyttningen bland vanligt folk eh, bort från kulturradikalism och sånt var på allvar och finns ju kvar. Konflikter mellan konservativa patrioter och transnationella progressiva kommer att fortsätta att rasa i decennier. Så vad ska man göra om man heter Mattias Karlsson? Att man får släppa tankarna på en samordnad och bred västerländsk konservativ rörelse. Man får rätt reda till den inre borggården. Han byter snus igen. Ja. Hade jag haft en pistol mot huvudet idag skulle jag välja Biden. Ja, jag vet inte. Jag vet inte, du. Ja. Ja, vad ska man säga? Du... Det... Alltså, ja. Som jag sa innan, är, är det så här han tänker och ser på världen så förstår jag att han är deprimerad. Ja. Å andra ja, sidan... En... Och, och sen kommer det här med att hela jävla migrationshistorien är Fablernas värld. Frågan är bara till vilken omfattning. Ja. Jag vet och inte och, och, och han och har och alltså bommat helt och hållet att det är så och, och det har hela Sverigedemokraterna gjort. Mm. Och allt är Trumps fel? Minst. <laughs> Minst. Ja. ja. <laughs> bara sitta och kläcka ur sig sådana saker sådana där men jag trodde Trump han skulle bara in och skåka upp lite grann. <håll> Ja, Trump han bara vaknade och tänkte nu blir jag president och så går jag in och skåkar upp lite och ser vad som händer. Alltså, de, de här uttalandena som Mattias Karlsson gör här, om man står för dem om inte det här är... Ja. Mm. Och, oavsett mm. vilket nu alltså så är det så här, det här är en mediala bild som förmedlas av Mattias Karlssons tankevärld. Och, ja. och, och, och att han ja. inte bara att protestera rakt av nu skriker rakt ut, det är inte sant, inte en bokstav, inte sant alltså. Mm. Det säger någonting också i det här alltså. Det är vad man kan, skulle kunna kalla för billig jävla buskis. Och att man då har gått till storms eller till val eller torg fört sig ja, på de här jävla migrationsfrågorna när Gud och hela världen begriper vad det är för någonting. <laughs> Inte hela världen kanske men fler och fler. Fortare och fortare. Ja, Tillräckligt många i alla fall. Ja, absolut. Jag vet inte. Och, och, och sen kommer då, går vi till ytterligare, så låg nivå vi kan, vi åker till Sundsvall i resonemanget alltså. Mm. Åklagaren väntas att fällande dom efter swish -listan. och det, det är en lång och tråkig artikel. Så där, men det är samma cirkus som vanligt. Men jag tänkte ta, slutet räcker ju väl här alltså. Det, det är ju femman som åtalas där och, och eh, ja. ja, hans namn finns med på listan och polisen har hittat konversationer som man har haft med langaren Mange. Man, mannen nekar till brott. Då, sådär. Namnet finns med på listan och polisen har hittat honom i konversationer som man har haft med langaren. Mannen nekar till brott. Eh, namnet finns på listan och polisen har hittat konversationer med langaren. Mannen erkänner brott. Ja. Ja, eh, ja. Namnet finns med på listan och polisen har hittat konversationer med langaren. Nekar till brott. Och namnet finns på listan och polisen har hittat konversationer med langaren. Och nekar till brott där då då. Men problemet är att de, hittar inget, de har inte haft något kokain. Alltså. Nej. De har SKA ha köpt alltså. Mm. Ja. SKA ha köpt. Och innehaft. SKA ha köpt och innehaft. Och SKA ha köpt och innehaft. Vad fan är det för någonting? Det är luddig juridik. Man kan är... säga så här. Nu måste när man säger så här, när den juridiska bildningsnivån är sådan att man måste publicera det här i Sundsvalls Tidning. Mm. Då fyll, fylls jag av ruelse och vemod. <laughs> jo, nej, det, det är inga överbetyg, nej. nej, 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 nej. Nej, men det där är ju inga vackra prejudikater om någon går igenom det. Mm. Och då ska man ju åklaga, förvänta sig naturligtvis fällande domar också, annars hade de ju fan inte att det fel. ju mm. Mm. Vi får la se. i. Men uten... det är alltså så att det där är ju saker som jag inte hade velat bedömt dömd för. Nej. Alltså. Äh. Ja. Och det och det var just därför också alltså, en av de här erkänner brott då. Så, och min spontana reaktion var ju jävla idiot. Mm. Och inte så alltså, men nej, nej, jag erkänner fan ingenting. Och, er ja. <laughs> Bär, nej. och nej. speciellt lite sånt då som sagt var, det står i lagen liksom att. Eh, ja. Jag av det, nej, jag har inte köpt här. Ja. Vad ska de göra? Ja, rättegången mot Donald Trump kommer i för fall inledas 25 mars. Då, en rättegång, det är bokföringsbrott i samband med haschmanning eller hurspengar till eh, ja, Stormy Daniel. Så jag vet inte, det är bokföringsbrott det handlar om då. Mm. Och eh, ja, skulle, skulle han vara så dålig på bokföring då? Eller att de stabran håller sig med att de... Ja, ja, vi, ja, som sagt, det är något annat som ska fram i alla fall. Det är något annat som ska fram nu. Det kan vara lite reflexivt kontrollande. Det. Ja, ja. Mm. faktiskt alltså. Det, det måste man ju säga. Mm. Och Skyttedal lämnar, blir politisk bild. Det är mycket sådana där grejer nu. Eller? De verkar lämna ja, partierna. Ja. Och jag gillar, vad det i den här artikeln eller? Jo, men jag tror det var en bild där hon sitter med fötterna på, på bordet. Sa att hon visar fram fötterna. Ja. Och bli politisk vilde. Och det fanns ju en annan också den här socialdemokratiska palestina... Ja. Mm, mm, <laughs> mm, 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 mm. Vi får in. se. Ja, många vildare i riksdagen nu. De har ju inte varit vilda någon gång tidigare så det kan vara på tiden också. Kan. Kanske. Mm. kanske Estonia. Vi kan ju prova något nytt. Ja precis. för <laughs> förundrad och besviken. Några av de här politikerna kanske har hjärta och ryggrad nog att vara kvar i. För trots allt behövs det väl någon Sån här äh, lagstiftande församling också. Man måste i alla fall ha ett folk till krigskabinett om inte annat. Ja, om inte ja. annat så i alla fall det. Ja. När, när man har en försvarsindustri. Ja, ja precis. Alltså. Mm. Och Estonia, ja det blir ja på något vis. Eh, varför lägger man ner då den här förundersökningen? Ja. Man tar inte upp den igen rätt sagt. Mm. Mm. Ja, då är det i alla fall ingen förundersökningssekretess kvar. Nej. Men det kommer just nu också. inte det konstigt Hur går det med den här andra i, som var i faggorna? Det var någon ledning som blev vad var det inte Det mm. var vi, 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 Belus på båda, i alla fall. Var det Ja, den lille ubåten. med lille ubåten, ja. Precis. Ja, och, och kan det vara så att det kommer samtidigt? Man vet ju inte. Det ser ju nästan så ut. Ja, det kanske har man spar på det här, <laughs> det här på något vis. Det alltså. kommer ett av de mer omvälvande förloppen så folk inte har en aning om. Det handlar om någonting som går från Bromma till Peking över tid och rum. Och det handlar om aktier, ja, veteranen. Om det är, fortfarande är samma Jordanfond eller inte. Samma upplägg med pumpen dump. Pumpen dump. Ja, konstigt. Alltså, där kan man titta efter och det är jävla soppa. Faktiskt. Mm. Lundin och... E -h -h. Ja. En och annan bordtennisspelare. Det handlar om den här ja, journalisten där. Han var ja, med där ja, ja. Tom Malmquist som pratade och skrev om sin pappa där. Och spel, det var riggat spel i Kina. Pingstjärnor, ja. Undrar om man hade riggade... betting kanske? Jag vet inte. Undrar om det finns något som inte har varit riggat någon gång? Ja, frågan var väl om det fanns riggat innan svenskarna dög upp? Ja, det är väl ungefär det. Och, NATO och, jag och det kan, kan man nog faktiskt tänka sig att det kanske var. Alltså. Ja, alltså, det säger inte det är... det... Ingenting blir bättre efter det ja, nordiska man, man... inslaget infördes. <laughs> Nej, det var väl inte så kanske. Ja, ja, ungerska parlamentet kan ägna sin februarisittning till att välja ny president så att nato och jag kan ja, försenas av den här pedofilsamtalen. Jag tycker de här rubrikerna är liksom lite märkliga hela tiden. Mm. Ja. Man kan ju lika associationslekar bara rubriker. Ja. Mm. ja som sagt det är konstigt det där med Sydsvenskan och Skatteverkets Storstädningen här alltså. Mm. Rekordstor utvandring och det här verkar bli ännu större i år. Mm. Jag menar hur kan det bli så där? Är, är, är det verkligen säkert att inte alla på, är, att alla på Skatteverket inte är medvetna om vad det är som försiggår. Hur vet man det? Och Hur ska man få reda på det? Kanske någon har vetat om det och känt till det här och kanske har behövt dokumentera det här ändå. Kanske de här myndigheterna är lite för stora i förhållande till den verksamhet de egentligen har att hantera. Kan det kanske. vara så? Kanske, kanske. Men det vet vi ju inte. Men man, man måste ändå tänka på att det skulle kunna vara så. Och hur många falska röster det innebär här. det? Nu är det ju jättebra att vi har rösthemligheten faktiskt. Då dyker det ju inte upp. Ja, ja, vi satte ju i poströster bara. Mm. Mm. Och osignerade röstsedlar. Mm. Suveränt. Valhemlighet. Vad kan gå fel? Till, fo till folk som har adressen i en postbox. Det räcker så. Ja. Det är inom lagens råmarken. Ja. ja. Är det bara lagligt så. Och Rapporteringen om Sverige ökade utomlands 2023 och, och det är om de koranbränningar, blodiga gängvåld och så vidare. Kanske eh, också sånt som vi talar om kommer mer till folks kännedom i andra länder nu. Det kan ju vara så att de upplever sig exploaterade i någon mån. De kanske räknar ut att om det här kan förekomma i USA med samma jävla telekomfirma så möjligen, möjligen, möjligen även i vårt land. Kan de resonera. Mm. Någon kan säkert klara av att resonera mm. det. det. tror jag nog faktiskt. Mm. Mm. Ja. Och, och förstår det här tär på allas tålamod säger den tyska försvarsministern om Natoansökan för Sverige. Alltså. Det får vara nog nu, Boris så alltså, Det måste ske nu alltså. Ja. Det, det, tär, det tär alltså på allas tålamod. Ja. Görs inför torsdagens möte i Natos högkvarter. Ja, konstigt. Ja. Och 20 år av data försvann. Alltså, och och det, det är väl inte så att de här människorna har fått då, eh, tandvårdsstöd och sånt där? Jo men det är det ju. Det är det ju. Det är det. Ja. Hur mycket är det då tror jag? Och, och, och är det sådär många människor så kan det ju vara lite pengar. Det mm. kan det bli några nollor. Ja, det kan det ju bli det. Mm. Det kan ju bli... kanske det finns några tandläkare som såldes här? Man vet ju aldrig. Nej. Det gör man Innan aldrig. man ser ett dokument på att det mm. är på det sättet. Ja det verkar som man har städat det här registret med flit. Någon har gjort det. Det känns lite grann som att någon visste att de skulle göra det dessutom. Mm. Inte utan att va? Ja. Någon har nog dokumenterat det här egentligen. Mm. Skulle det kunna gå så. Ja. Faktiskt. Och sen som en, ja, en gemensamt väldigt datakunnig människa påpekade när det gäller det här. <hör> Att de där inte skulle ha säkerhetskopier som var offline. Mm. Det verkar oerhört märkligt. Ja, det verkar ju. Inte... Men det, det kan ju vara så. Nej ja, det vet man ju inte. Nej. nej. Precis. Ja, det där är ju konstigt alltså. Mm. Får vi är nästan det? säga. Sen kommer det faktiskt en jättebra artikel här om Först efter 35 år av ensamliv har jag förstått, Svenska Dagbladet. Och... Den var bra, nu. Ja. ja, faktiskt alltså. Och, och... Nu är den ju lång alltså och klockan är mycket. Så, så... vad ska man säga egentligen? Det här med ensamheten, svenskheten. Man kan säga så här. Vad har det här samhället gjort dig till? Vad har du utsatt dig mm. för? Vad har du blivit? Mm. Hur mycket har du litat på samhället? Och hur har det präglat dig som individ? Hur mycket har du gjort vad samhället har begärt och vad blev det för konsekvenser? Mm. Hade det varit bättre att stå fastare i sig själv, det vill säga ha mer verklighetsbaserade känslogrundade värderingar. Om samhället visar sig vara en skimär, en bluff, ett bedrägeri hade det varit bättre att tänka efter lite mer på varför jag upplever de känsliga jag gör. Det kan vara så. Kan Ja. Och eftersom man vet att folk luras, inte alla, men folk luras. Och det är en del mm. luras mer än andra. Mm. Men då kanske man inte ska lita så gärna mm. fullt ut på sådana här konstinstitutioner mm. <laughs> som stat och olika mm. departement. Och... Vi är och förblir ensamma med våra känslor men mm. vägen ur det här det är ändå någonstans kommunikation. Ja, Det är liksom så. Och, och... och den, mest, den mest grundläggande kommunikation är naturligtvis den du har med dig själv. Mm. Och om man tror att man inte har någon kommunikation med sig själv så tror man fel. Mm. Det, är det, här, det är det här som snurrar in i huvudet när man inte pratar med någon annan. Kommer, ja... Det är att konversera med sig själv. Ja, kommunikation med sig själv det är ju någonstans också det här med att Ja, alltså självransaken någonstans ja, i det här alltså. Ja, visst, visst. Att försöka det... ta ut avståndet. Ja, och sen där. det är naturligtvis inte bara rent intellektuellt. För det är också Nej. att känna sin egen kropp. Och ja, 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 visst. Så. Just. Den där artikeln är i alla fall jättebra och först efter 35 år av ensamliv har jag förstått alltså. Den är jätte, jättebra och den är väl värd att läsa. Tycker jag med. Och, och, som sagt, i någon mån så är vi alltså flockdjur. Alltså. Vi behöver ett socialt sammanhang, en social kontext om inte annat för att reproducera oss. Så det... Att det, här med att vi ska ja, det här med att vi ska flyta ut i någon, ja, någon jävla... Ja, jag vet inte vad. Jag la in en om, ska jag acceptera att min man inte vill ha sex också, för det är av Danne Rosenlind och någon som jag är bekant med sedan gammalt. Sådär. Och, och ja, där, där har då vederbörande kvinna kanske inte riktigt tagit sin egen roll i relationen på så stort allvar som hon kanske borde göra i förhållande till mannen. Sådär alltså. Mm. Mm. Och, och det är väl så kanske en vanlig åkomma så att säga. I, i, I det oh, samhället. Kanske. Alltså, jo är oh. fan kass på det där. Vi, ja, ja, vi lever i ganska långt för Holland och det, mm. ska jag säga Ja. Ja. Och eh, ja, vad ska vi säga? Det, det, ja, det saknas ju inte saker att säga nu för tiden. Alltså. Fin, <laughs> Finlands sak är vår, Ukrainas sak i vår, i Norrland havet, vid Indien kan man ju lägga ihop det. Är ett och samma sammanhang och så kan man ju fundera på vad det är egentligen som eh, står här. då. då. Ja. Jättekonstigt alltså. Det är många saker mm. som har varit våra saker i alla fall. Och nu kommer det bli färre saker som är våra saker att bry oss om. det så kan man väl bra, uttrycka det, det. Det är faktiskt viktigt att, att tänka mm. på. Sen kommer då en båt åkande och det är Musashi. Och Det var ju en rejäl pjäs. Det största som har byggts och största kanonerna. Och så, där. Mm. och så var det Bofors som var konstigt. Det där med alla kanoner och artilleriet och sådana grejer. Mm. Just det. De var med i jag. Ja. Ja, det har de varit. Brunti. Ja, och amerikanska larm om säkerhetshot kom på onsdag och handlar om Ryssland placerar kärnvapen i rymden. Och det uppger två källor med insyn för ABC då, ABC News. Och, och genast när det här var klart så sköt eh, ja, USA upp det samma sak alltså. Mm. Ja. Huruvida det var så där med de här ryska, det framgick liksom inte riktigt. Nej, det står ju bara att de vill ha och sen skjuter USA upp. Mm -hmm. Ja, ja. Ja, ja, ja. Mm. ja, jag vet inte. Det är skakiga beräkningar gällande klimatnyttan. Det är ju liksom inga nyheter heller. Och, och säljer inte vi vapen så gör det någon annan det är ifrån, ja. inifrån Bofors vapenfabrik. Och, och... Det, ja. det, han är svensk. Statens informationsstyrelse hette det från början blev ju Statens institut styrelse och, och nu ska mm. den försvinna bort här då, då. Och det är väl inte så mycket att säga om det egentligen? Va? Nej, nej, fan. Det får nej. det frid. Ja. Mm. Ja, jag vet jag inte. Jag. Mig, ja. Och ska vi säga någonting mer om det allmänna klimatet? Eller ska vi säga att nu är vi klara eller vad ska vi säga för någonting tycker du? 6 minuter och 13 ja. sekunder kvar. Jag, vet, allmänna, jag har varit ute lite på Twitter och kikat. Från, jag vet inte det allmänna klimatet i det här landet när det gäller förståelse. Inte minst om Ukraina och, mm. och Ryssland och så där. Åh ja. ju, alltså. Det är, höra, det är som att höra en flock papegojor som bara rapar upp det de har blivit uttryckta. Ja. I åratal, alltså. Det, det är helt skrämmande. Mm. Ja, ja. Men, men jag, fick ett, jag fick ett nytt ord. Vad fan var det? – Inflationsbaserade skulder. Drog han till med. Ett geni. <laughs> jag förklarar för honom att du är nog inte riktigt förstår vad orden betyder. Faktiskt. <laughs> men du... Och det där är någonting som... Det är väl det jag finner mest fascinerande med människorna att de vet ingenting men de kör på med sin ignorans som de viftar den högsta... Mm. De, de vet inte, de förstår inte orden använder och liv förbannat så ska de hävda. Ja. De ja. det. det där är... Ja det, det, det är lite så. Det är många saker nu som dras till sin spets och de ideologiska sakerna Ja, De trillar över kanten på spetsen nu. helt enkelt. Det är många av de här mm. som går bort i ljuset av verkligheten. Liksom, Mattias Karlsson är då exponenten för en sån svensk alltså i dagens mm. Svenska Dagbladet. till exempel. Och, och, och sen är det, så kommer det tillbaka med de här bra artiklarna. Dels den här då av den här kvinnan i Svenska Dagbladet, alltså. Och, om 35 år av ensamhet det är en fantastiskt mm. bra... Och, och, och sen den som ligger som kommentar där med Danne Rosenlind. Det finns alltså många tänkvärda saker i det här. Mm. Och, och vänd och vrid på det där lite grann. För mycket av det här i, i vad som nu kommer, det ligger alltså i oss själva att förstå. Om mm. oss själva. Ja. I det här. Och nu kan man ju återgå till, till Twitter och LX. Då liksom. För nu när du har med de här människorna att göra. Mm. Där är ett gyllene tillfälle för själv också, mm. va? frågar, Vad gör du? Är du där för att bara slänga käft och bara visa hur duktig du är? Eller är du där för att upplysa? De andra kan du aldrig ändå, du kan bara kontrollera hur du själv... Ja, ja, men, det, nej, om, om de triggar igång då så du börjar pajkastning, ja, men då har du fan förlorat. Va? Jo men det, det jag menar är så här, då kan man koppla tillbaka det där vi började där med reflexiv kontroll. Då. Och Om man nu förutsätter sig att man ska så att säga, få med sig fler på vagnen. Men se då till att ta lagom delar av elefanten. Alltså. Ta mm. det här i steg efter mått som mm. bedöms vara rimliga. Alltså. Gör en rimlighetsbedömning. Om den här människan säger så här, hur, hur, ser, hur kan då så, den omgivande bilden se, se ut? Alltså en, uppenbarligen inte så kanske någon större koll på begreppet inflation vad det innebär mm -hmm. för någonting. Kanske led in lite grann på det där och säga jag är lite osäker på det här med inflationsbegrepp. Jag, jag tycker det är otydligt alltså det här med, eh, ja, vad, vad, hur, mm. hur, hur då en, ett, ö, ett ökat inflöde av betalningsmedel i en ekonomi per automatik ger någon form av prisförändring och då företrädesvis höjning. Jag förstår inte liksom sambanden mekaniskt. Alltså kanske mm. mm. bara någon sån och, och, och liksom så, någonting man kan enas kring först då. Mm. Och sen bygga därifrån eller splittra därifrån för att bygga igen eller hur man nu väljer att lägga upp det. som Ah, exakt. Ja, det tror jag. Alltså, Nästan vad som helst är bättre än att säga att men du är idiot. Du fattar ingenting, du är svensk. Mm. Det, det, det är ingen... Man kommer ingenstans i... Nej. Nej. De slutar inte vara svenska. Nej, de slutar och, inte vara svenska. För och de, först de förstår de inget mer. Nej. Nej. Det så. Nej men då så, Conny. Då har vi gjort eh, den här veckan. Ja, det tyckte jag <laughs> Runda av snyggt där de kopplar ihop till början. Ja. Bra. Mm. ja, faktiskt. Jag är du är nöjd. så duktig. Ja, ja, det är jag. Det är, duktigt. Mm. det är bra. Då får vi önska alla en trevlig helg och tacka så alltså, himla mycket. För Absolut. Att ni får den största av varma kramar av mig. Mm. Härlig kram på er. En trevlig fredagskväll tillönskar vi här. Er och sen hörs vi senast på måndag. Trevlig helg! Ciao.